Välkommen till Rika tillsammans. Detta är dagens avsnitt. Tre viktiga grejer att ha koll på kring sin pension. Vi har Pensionsmyndigheten på besök och några av de viktigaste sakerna vi pratar om är livsinkomsten, det vill säga allt det du tjänar under ditt arbetsliv räknas in till din pension, så att din livsinkomst är jätteviktig. Det andra är tjänstepensionen, som är en stor del av ens pension. Det är den man får från arbetsgivaren och som 9 av tio svenskar har. Och den sista är uttagsåldern, att beroende på om man går i pension ett år senare eller ett år tidigare kan det ha stor påverkan. Går man i pension ett år senare kan det höja pensionen med mellan 6 och 11 procent. Tumregler för pensionen. Pensionsmyndigheten ger ut så här rapporter med många så här tumregler. Hur kan man tänka med att gå i pension ett år tidigare, ett år senare? Hur mycket påverkan har ett månadssparande? Hur mycket kan man ungefär tänka att man kommer gå, få i pension om man är typfallet och eh, premiepension, riktmärke kring avgifter etc. Så allt sådant pratar vi om i dagens avsnitt. Varmt välkommen till Rika Tillsammans-kanalen som handlar om allt som är roligt med privatekonomi och livet. Varje vecka delar vi med oss av våra erfarenheter, vår livsresa, våra framgångar och våra misstag så att du ska kunna göra din ekonomi och ditt sparande och ditt liv lite rikare. Vi som driver denna kanalen heter Caroline och Jan Bolmesson. Välkommen till dagens avsnitt 307 och idag har vi pensionsmyndigheter på besök. Och det är jätteroligt för vi har Agneta Klasen här som är informatör och pensionsspecialist och vi pratar om pension, vad man ska tänka på, de viktigaste sakerna och det blir lite nörderi. <laughs> <Ja, laughs> det är du så glad för. Ja, ni var såna kompisar verkligen. <laughs> ja, men så här, ja. Pensionsmyndigheten ger ju liksom ut, deras uppgift är ju att sitta i samma båt som vi. Så deras, mm. Liksom, mm. De ska informera, de ska berätta om liksom vilka val, de valen man har, man kan göra och vilken påverkan det kommer att ha på pensionen och så vidare. Vilket gör att de ger ut massa, så här, till exempel riktmärke för avgifter på fonder, så är den skrift på fem sidor. De ger ut så här, tumregler eh, kring pensionen, så här kan du tänka. Och ibland så tänker jag att, ja, att det är så synd att de här rapporterna inte kommer fler till mm. Och Jag tror att det är få som liksom tänker så här, åh nu är det fredag kväll, nu tar jag ett glas rött vin och tar fram Pensionsmyndighetens rapport. Men jag tänker att du som lyssnar och tittar, nu får du ju guldkornen i detta avsnitt från alla de rapporterna. Så att Det är en av mina höjdpunkter. Den andra är att, vi, att jag, jag får driva min agenda. <laughs> Faktiskt lite. Nej, men jag tror att många, inklusive jag själv, har i många år gått och oroat mig för pensionen. Att man tänker att det kommer ändå inte vara några pengar när jag går i pension. Jag kommer behöva jobba tills jag är 150. Jag, jag har pratat om liksom, så jag, och jag har bidragit till det där på grund av okunskap, mm. tror jag. Mm. Men ju mer jag har läst på, hängt med Pensionsmyndighetens eh, hemsida, hängt mycket i forumet, så upplever jag så att Ja, men Sverige har nog ett av världens bästa pensionssystem. och Det, det pratar vi om att liksom basfallet är ganska, ganska okej. Okay. Mm. Och Sen pratar vi om okay, att ibland behöver man spara lite extra eller göra andra yeah. grejer. Yeah. Och sen så, Vad tog du med dig? Jag tog med mig lite det här med att, alltså, för, för, i mitt fall, jag är ganska ointresserad av ekonomi generellt. Mm. ju. Men för mig är det bra att intressera mig, mig lite, lite grann. Vara inne på Pensionsmyndigheten någon gång vartannat år. Liksom. Det tar bort dramat kring det. Och så får jag lite så siffror och ja. kan titta lite. Alltså för mig är det så. Det är inte så mycket drama då. Nej, men jag tror också det som vi brukar prata om i andra avsnitt, att ekonomisk oro är ju sedan en oro för pengar, utan det är att det handlar om att framtiden är oviss ja. och att man inte har koll. Mm. Och Det vi pratar mycket om i detta målet med detta avsnittet är att man ska våga logga in. Vi till och med tar fram mitt orangea kuvert här och kollar med Agneta hur man ska tolka det. Ja. Och vi pratar om att man kan använda Pensionsmyndighetens hemsida, man kan använda minpension.se och väldigt många andra sådana saker. Sen skulle jag också faktiskt vilja ge tips att sen är det så här massa specialfall. Säga, jag är kollektivavtalsansluten eller jag jobbar statligt eller jag är egenföretag med enskild firma eller jag är företag med ett aktiebolag går till rikt Samhällsforum, vi har en hel kategori som heter pension mm. och där har vi alla de här diskussionerna i detalj. För när vi har det här avsnittet så pratar vi mer generellt, eh, men det är viktigt det också. Mm. och Avslutningsvis så tänkte jag också att vi pratar mycket i avsnittet, det insåg jag först efteråt när jag satt och klippte. Så vi pratar mycket om så här pensionspyramiden och basplattan ja. och, liksom så här. och då är det viktigt för den som inte har sett den här bilden på Pensionsmyndighetens hemsida så kan man säga att den svenska pensionen består av en pyramid som är uppdelad i tre delar, där liksom basen är inkomst, den allmänna pensionen och den allmänna pensionen brukar delas upp i två, som är inkomstpension och det är premiepension. Och Vi kommer prata om fördelning och sånt, men det är liksom basen. Det är den Basplattan som är, tror jag att Agneta säger. Ja, eller det, något är det är basen mm. i pensionen. Nästa liksom, lager, våning två i pyramiden, det är tjänstepensionen. Det är den pensionen som man får från arbetsgivaren, arbetsgivaren sätter av, om man är kollektivavtalsansluten, 4,5 procent av ens lön. Den här inkomstpensionen det är 16 procent av ens lön som går till det och 2,5 procent går till premiepensionen. Och till vissa brytgränser, men det kommer vi till. Och Den översta tredje våningen i den här pensionspyramiden är det egna sparandet. Yeah. Så att det är de olika bitarna som ingår, så kan man ha det som liksom lite i bakhuvudet när man yeah. hoppar in i, i avsnittet. Snyggt! Jag tänker att vi behöver inte göra det svårare än så, utan vi släpper på Agneta och så hoppas jag att vi ses i forumet, att du har många frågor och kommentarer. Så tar vi liksom för detta vara så här, nu tar jag tag i och kollar på min pension. Mm. Varmt välkommen Agneta Claesson. Du är ju informatör och pensionsspecialist på Pensionsmyndigheten. Har jobbat med pension i många år. Jag tror att du sa så här att jag har jobbat pensionsmed sedan de startade. Mm. Och sen innan dess så jobbar du med pension på Försäkringskassan och sedan 2012 har du jobbat liksom på heltid med att åka runt, vara med i media, vara med på SVT och prata om pension. Så varmt välkommen. Tack så mycket. Jag tänker så här, jag är ju ett stort fan till Pensionsmyndigheten på, och, och, och vissa säger så här, men Jan det är bara något du säger. Jag bara, nej jag är detta på riktigt. <laughs> För jag tänker så här, detta är ni eller så här, vi och ni sitter på det sättet i samma båt, att man vill att det ska, vi ska, liksom, ska ha så bra pension som möjligt, ni ska ge ut information och sen ger ni ut sjukt mycket roliga rapporter. Och, och så här Härligt att du säger roliga, ja. <laughs> <laughs> ja. Nej, jag, nej, jag älskar att det finns, det finns så mycket data och så mycket kunskap som liksom ofta jag tänker inte blir så tillgänglig. Men jag tänker vi ska inte prata så mycket om det, utan jag tänkte att vi hoppar rakt in i det. det så här, om vi skulle liksom börja på liksom så här 10 000 meters perspektiv. så här, Vad tycker du är det viktigaste? Och vad tycker liksom pensions... Det, detta borde alla vi i Sverige veta om pension. Ja, nu ska vi prata länge här ja. idag, men om du hade sagt Agneta, tre, tre snabba tips. Då är det absolut vad du tjänar genom hela livet, hela livets inkomst, alla andra pengar i en hög. Ju större den är, desto bättre kommer det vara. Så att vad du tjänar genom hela livet, om du har en tjänstepension från din arbetsgivare, en jätteviktig del av totalen. Och givetvis också vid vilken ålder du kommer att ta ut din pension. Mm. Vi kan vända och vrida på pension, upp och ner och högt och lågt men det kommer att vara det. Nu får du säga ifrån här om, om detta blir knöligt men jag brukar ju säga att, att just fokusera på inkomsten. Den brukar jag i alla andra sammanhang säga. Så här, men om du ska fokusera, försök öka din livsinkomst. För att liksom din livsinkomst är ju det som styr hur mycket du kan spara. Det styr hur mycket du kan ha liksom buffert. Det styr hur mycket du kan ha pension. Det styr, alltså det styr så himla mycket. Och Sen vet jag så här, nej men ibland så får jag ibland, ja men så att jag kan inte kan öka min lön i detta yrket. Och så är jag så här, nej men ibland så kanske man kan hitta en sidoinkomst eller att man kan försöka byta jobb eller få, få upp sin lön. Men att just livsinkomsten är så himla viktig. Den är jätteviktig och det är ju en anledning att man önskar att fler tänker pension när vi är yngre. Mm. För att eh, deltidsarbete är ju en stor faktor som kan sänka pensionen om vi deltidsarbetar under många år. Mm. Och, eh, det gör vi kanske under småbarnsåren, det kanske är mer eller mindre nödvändigt för att få livet att gå ihop. Och, eh, jag lägger egentligen ingen värdering i det hur man väljer att göra, men att man får en medvetenhet av att det är ändå livsinkomsten som kommer att påverka den allmänna pensionen mm. det är en viktig faktor. Mm. Och, eh, kanske kan man då jobba i större omfattning om man bara blir medveten om detta. Mm. Så, eh, jag håller med dig där. Mm. Men Jag tror att det är viktigt att man vet just att varje krona spelar roll. Mm. Och ja, där... Det är bra att du säger det. Ja, men, ja, för, för att, vet du, jag gillar ju att vara nördig. Mm. Och då har ni ju en rapport eh, som heter så här, tumregler för pensionsberäkningar. Den är bra. Den är jättebra. Den senaste är från 2019, mm. tror jag. Och då står det om jag får... Karin, ska du citera? Alltså, att... Ni är sådana kompisar. Jag ska bara säga <laughs> det. <laughs> ska du så Tumregel. Ja. Givet en lön över 19 700 kronor under ett år ger varje intjänad krona 0,129 öre i månatlig utbetalning från den allmänna pensionen och tjänstepensionen. En tusenlapp i tillfällig extra inkomst ett enskilt år ger alltså 129 öre, det vill säga 1,29 kronor extra i månatlig pensionsutbetalning livet ut. Och jag gillar detta. Detta är ju liksom på något sätt en konkretisering. Så här att ja. Varje tusenlapp du har i lön, mm. och då pratar vi inte varje tusenlapp i månadslön, utan så här, varje tusenlapp du tjänar, någon, mm. om du, bara skulle, tjäna, någonsin. Någonsin, om du mm. bara skulle tjäna en enda tusenlapp, ja, men då kommer du få ut 1,29 kronor i pension resten mm. av livet. Precis och det är en bra tumregel som man kan plocka upp om man vill tänka. Se, när, man, när man vill höja stämningen på en fest. Precis. Bara... Och, och det finns någon som kan säga det ibland om vi kommer till något nytt sammanhang och det är lite oklart, känner vi någon, hur kommer det till att bli? Då finns någon som brukar säga, ja ah, men du kan alltid prata lite pension, då löser det sig alltid. Så. Men det jag vill säga är att eh, det är ju så att eh, det måttet som vi läste där om 19 000, det var ju ja. klart för det årets, eh, när du blir skattskyldig. Mm. Nu är ju den nivån något högre 2023 när du är tvingad, eller när du måste betala skatt på din inkomst. Men så fort du blir skattskyldig, om du så bara betalar en krona i skatt, det är väl 22-23 000 någonting tror jag i år. Om du så bara betalar en krona i skatt så kommer du till att få den här pensionsavsättningen som du var inne på innan, mm. de här 18,5 procenten på hela din intjänade inkomst. Så att du, du får alltså mer i eh, avsättning till din allmänna pension än vad du liksom är i närheten av att betala skatt för. Mm. Så att det dummaste man kan göra för alla ungdomar som ja. lyssnar på det här nu, det är ju att sommarjobba och sluta precis innan man får betala skatt. Utan Det är bra att betala någon krona i skatt, för redan då får man alltså in pengar till mm. den allmänna pensionen. Ja. Mm. Så detta är ett tips till föräldrar, eh, barn ja. Som, ja. som sommarjobbar. Se till att om det är möjligt komma över den här 19 000. Ja, som nu är lite högre då riten, för 2023. Ja, precis. Ja. Absolut. Mm. Men, mm. men vet du vad, Där, ni, har, ni har fler tumregler. Massor. Äh, massor. Men vi tar den för den är också relevant. Så att I forumet, det, och detta är så roligt, när jag brukar säga så att vi sitter i samma båt, så i forumet så var det, tror jag, alla eller någon som för något år sedan tog fram en så här tumregel. Att om du sparar en tusenlapp i typ 12 år så kan du sen plocka ut en tusenlapp resten av livet varje månad. Så en tusenlapp i månadssparande i 12 år ger tusen kronor resten av livet. Och Sen så har vi liksom levt med den där, så den behöver du inte svara på. Men sen hittade jag, igår kväll så sitter jag och läser den här tumregler för och Då står det så här. Ska du läsa, Caroline? Varje ytterligare tioårsperiod med ett sparande på 500 kronor per månad leder till en ökning av den månatliga pensionen med mellan cirka 300 och 600 kronor av redan skattade pengar. Och så var jag så här, det är ju exakt samma sak. Ja. Ja. Oh, <laughs> <typer>. <laughs> du behöver tänka lite. Ja. Ja, ja. Nej, men ni säger så här, men, och, och, ni, och, och, och som myndighet så är ni alltid lite mer försiktiga, vilket är jättebra. Medan jag säger såhär, 500 kronor i månaden i 10 i 12 år, säger jag, ger dig 500 kronor i månaden. Så säger ni såhär, 500 kronor i 10 år ger jag mellan 300 och 600 kronor. Mm. Var, och Redan skattade pengar. Var fanns den tumregeln? Den finns i, i, det finns en rapport, jag kommer ja. att länka till den i beskrivningen, för detta är en av de liksom, som jag brukar återkomma med. Då har ni gett ut så här, en tumregler för pensionsberäkning så det är för, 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 för människor som är så här, okay, men hur, hur, hur kan man tänka kring pensionen i mm. stora drag? Mm. Det var för de här nördarna vi pratade om innan. när jag kommer budskapet för ut där, ja, ja. ja. det är jättebra. Och Jag har önskat mig en uppdatering av den, men i grunden så håller de säkert i stort. Satt, ja, ja. absolut, Jag tycker det är jättebra och jag känner själv att det är en rapport som jag, när jag i andra sammanhang har fått frågor från journalister och så där, så är det många svar som har kunnat eh, ja. finnas där när man själv så här vill ha, de har velat mm. räkna på ja, men det saker. Så här, mitt hjärta liksom så här, liksom gick ut lite för den här personen som sitter och skriver den här, som är så här, jättebra skrift, och sen hamnar den i biblioteket. och och så så tänker jag så här och Sen kommer någon som jag bara, åh, titta, tänk att detta fanns! Ja, precis. Mm. Ja. Men är det så att det fortfarande är många kvinnor som jobbar deltid för att liksom, eh, livet ska gå ihop med barn och familj? och Alltså man vill ju ha sin inkomst naturligtvis. Men är det inte ute efter att vi kommer in på det här med missförstånd, mm. men att det här är en vanlig, ett vanligt argument som är så här att ja, men det här är ett stort pensionsgap. Och Jag tyckte att jag läste någonstans att det positiva är väl att pensionsgapet har minskat eh, över tid från 30 procent till 20. Så det är fortfarande inte bra, skulle Nej. jag säga. Precis. Men, vill eh, vill eh, du så? att vi tar upp det ja, sen, John? Nej, så vi kan prata ja, om pensionsgapet. Aha. Det finns ju absolut ett pensionsskap mellan män och kvinnors pension, som det är idag, mm. 20, ja, 23. Ja, 2023. Nu ser vi inte, tjänstepensionens utbetalning, den eftersläpper lite för mm. oss för den kommer inte från oss. Mm. Men ungefär 7000 kronor före skatt varje månad, ett helt pensionärsliv. Det är mycket pengar. Mm. Och Det grundas ju såklart i flera olika faktorer, men en är ju att det är kvinnor som i större omfattning arbetar deltid. Kvinnor är också vanligen har lägre löner, kvinnodominerade yrken har lägre löner vanligen. Mm. Vi är mer sjukskrivna än vad män är. Sen kan man fundera kring det här med föräldraledighet. Där finns ju vissa kompensationer i det allmänna systemet för att kompensera den som har lägst inkomst under småbarnsåren. Så jobbar vi deltid under tiden vi har barn som inte är äldre än fyra år då kan man få en viss kompensation. Hur får man den kompensationen? Alltså hur ser den ut? Hur den ser ut? Ja, ja den syns ju framförallt i det orange kuvertet. Om man då öppnar det och eh, har då fått eh, barn så står det något som heter barnår helt enkelt. Mm. Och Det finns tre olika beräkningssätt som vi använder för att eh, fastställa vilken då som blir mest förmånligast för dig. Men enkelt uttryckt så är det under barnets fyra första levnadsår som ja. du har möjlighet att få den här, om du då är den förälder som har lägst inkomst. Men sen mm. kan man väl också flytta premiepensionsrätter, om jag inte ja. är helt för mellan makar och registrerade partners? Precis, det är, det det är någonting annat. Ja, premiepensionen i bottenplattan, ja. den går ju då att lämna över lämpligen då den som har högst inkomst till den som tjänar mindre. Då. Mm. Absolut, och det är ju framtida insättningar, så alltså detta ska ju göras utav någon som har tänkt att jobba i många år. Det är inte mm. lönt att komma, vilket händer ibland, någon man säger, ja men det var något jag kunde flytta till min fru och så, men då skulle På detta sig, gjorts, De sista åren. De sista åren, ja, men så har de precis sagt att de tänkte ja, ja. gå i pension året efter mm. eller så. Ja. så äh, och det kan man, om jag förstår det rätt, också, så kunde man styra hur lång period man vill göra det, att men det är detta året eller det löpande. Eller att, det, Ja, och jag tror att det kan ha blivit någon förändring där vilka alternativ vi erbjuder, men det har mm. varit så som du har sagt i alla fall. Kanske har vi ändrat det lite, det är ju så, jag är ju inte gift, registrerad Nej. partner, så jag har aldrig sett detta Nej. i skarpt läge. Nej. Nej. Men någonting känner, säger mig att det skedde någon förändring. Men, men man kan men man bestämma kan kolla, själv. Man, man kan alltid inget, ringa och fråga. Ja, ja liksom. och är man gift, registrerad partner, för det är lite omodernt att det bara är det gänget ja. som, som kan, men Logga in och se hur ja. det ser ut, för att eh, det upphör ju per automatik om mm. vi separerar. Mm. Ja. Men, eh, ja. och där vet jag också att ibland så får vi så här frågor, men varför är det inte för så Då brukar mm. jag säga, så här, ja, fast det är kanske inte så mycket Pensionsmyndighetens beslut, utan det där är ju ofta kommit från lagstiftningen och politiker. Ja, och om inte det är tydligt och klart så ja. är det ju så. Pensionsmyndigheten ja, vi får ju göra det politikerna beslutar. Ja. Sen är vi då inte politiska och ska driva någon linje, ja. och så här. men det är klart politiska ja. beslut är vad det är för alla myndigheter, vi måste följa dem. Ja. Men det finns ändå som ett förslag sedan flera år tillbaka, som inte har hänt mer än att det är ett förslag, att det skulle bli vidgade Kanske i alla fall för sambor som har gemensamma barn. Mm. Ja, att ja, men det precis. skulle vara möjligt. Om vi hoppar tillbaka till det här liksom det, det, det viktigaste eh, att veta. Så Nu, nu tog du liksom så här den korta versionen. Om du skulle utveckla, alltså eftersom vi ändå har lite tid på oss. Vad skulle du mer säga är viktigt med en livsinkomsten? Ja, då var det tjänstepensionen. Ja. ja, och den har ju de flesta anställda ser vi ju, har en tjänstepension från sin arbetsgivare. Jag, tror jag läste att alltså, 9 av 10 ja. har tjänstepension. Då brukar man säga lite drygt 9 av 10 anställda, ja. så någonstans får vi dela någon ja, person. Ja, ja, ja. Men det, det är ju absolut positivt. Men det är också ytterligare en anledning att man skapar sig uppfattning om att ha jag en tjänstepension, det är ju också någonting man ska veta här och nu när livet rullar på. Mm. Allt för många tror att Pension är en 60 plus fråga, men det är klart att har jag inte en tjänstepension från min arbetsgivare, det vill jag ju veta mm. kanske hellre när jag är 25-30 innan mm. ja. när det är dags att plocka ut. Mm. Jobbar du inom offentlig sektor, då har du ju alltid tjänstepension och där har ju åldersgränserna när inbetalningar börjar, de har ju flyttats och till och med mm. raderats ut skulle jag väl mm. säga, att då får man tjänstepension. Inom privat sektor är det ju fortfarande vissa åldersgränser. Men, men är, det, är det inte så? Alltså, nu, nu kommer så här påstående, så får, du, så får du skjuta ner det eller om det är sant. Men jag tänker så här, för, för en, om vi skulle ta någon så här snittperson i Sverige som, liksom så här, som jobbar antingen statligt eller jobbar inom kollektivavtalsanslutet jobb eh, och liksom jobbar liksom över livet, så, så tänker jag så här, är det ändå inte att det är inte så mycket man behöver göra och tänka på själv. utan att Jag upplever att pensionssystemet är så pass väl designat och fackföreningar och, och liksom de som förhandlar kollektivavtal, de verkar ändå insatta i, i pensionen. Att då är det ändå ganska, alltså ganska bra. Att så här, man behöver inte vakna upp och säga, shit, jag har, jag har jobbat hela mitt liv, jag har tjänstepension, jag är kollektivavtalsansluten. Det har, det har gått åt helvete. För det, för det, det förstår du vad jag, vad jag ja, menar? Det tycker jag är magstarkt att behöva känna och tänka så. Sen, sen brukar jag passa mig för att... Eh, det finns alltid specialfall, ja, värde, såklart. Värdera vad, vad individen kan tycka ja. är en bra pension. Ja. Det kan man ju då få känna själv. Men precis som du är inne på, att som anställd med ett kollektivavtal så har vi per automatik att vi signerar vår deklaration en gång om året och går din pengar till den allmänna pensionen baserad på vår inkomst, på vår lön. Och andra socialförsäkringsförmåner är ju också pensionsgrundande, också, det kanske ja. vi kommer in på sen. Och Sen har du en tjänstepension som betalas in av din arbetsgivare, det är ju de viktigaste faktorerna. Mm. Sen då om du toppar det med att göra en prognos och se vad blir det för mig? Då får du ju verkligen svart på vitt vad är det, det handlar om. Mm. Men absolut, anställd jämfört med att vara egen företagare, de ja. bör ju tänka till lite själv, ja. för där kan det lättare gå fel. Ja, precis, det, mm. där, jag ger dig lite rätta. Ja, mm. Jag tänker så att basfallet är ganska gott. Och vi, vi kommer in på det med, liksom med med liksom missuppfattning, för, för att jag upplever att en vanlig missuppfattning är ju så att jag kommer inte kunna gå i pension eller jag kommer behöva jobba tills jag är 150 och, och liksom alla de här grejerna. Fast vet du vad? Så här standardfallet är ju typ att vad är det, 16 sätts av till din inkomstpension och sen 2,5 går till din premiepension. Och för en snittsvensk någonstans att räkna ut det är typ så här 5000 spänn i månaden som sätts av. Och du vet, så här, du får, vi kommer in på det också sen, men att du får ut någonstans mellan 50 och 70 procent av din slutlön i pension. Ja, det finns ju olika beräkningar ja. och det är ju ett stort spann också. Ja. Om man får olika sätt att titta på det här med kompensationskrav som det så tjusigt heter. Ja. Ja. Hur många procent får du i pension ja. av din, din slutlön? Men... Absolut, vi har ett pensionssystem som är väldigt robust, stabilt, så det här som man ofta hör, eller ibland i alla fall, att det kommer inte finnas några pengar när det är dags för mig att plocka ut. Vi har ett överskott i pensionssystemet på 1300 miljarder, tror jag det Det är rätt mycket pengar. och Vad vi ser över tid så kommer den här utvecklingen att hålla i sig, att det blir plus i, i den allmänna pensionen och många tjänstepensionsavtal har ju då de här 4,5 procenten i grunden har det varit under många år. Men där ser vi ju att där förhandlar ju parterna fram att det faktiskt ökar på med de där procenten. Så därav är ju tjänstepensionen också såklart superviktig då. Så, och om vi då också arbetar det här förlängda arbetslivet för ja. att vi lever längre. Det är ju också någonting som kommer till att höja vilken nivå vi kommer till att få i pension. Ja. För jag tycker det är synd när det i media ibland låter som att pensionen bara... Står alla, kommer och sjunker. Bli, alla kommer bli fattigpensionärer ja. och kommer kommer behöva jobba ja. tills du ja. är 100. Ja, men det är den storyn vi... Ja. <laughs> ja. Att, ja, förlåt. Ja, ja nej, men fortsätt. Ja, men att pensionen bara står och sjunker av sig själv. Men det är mm. ju att den ska räcka fler år än tidigare, fler månader och år. Mm. Och då är det ganska enkel matematik om den här mm. påsen är precis lika stor som för tidigare generationer, men den ska räcka i fler månader och år, då måste månadsbeloppet bli lägre. Så därför är det inte så konstigt med, med konstruktionen i systemet att vi behöver putta in mer pengar och också skjuta mm. på uttagstiden. Och då kommer vi till att kunna ha enligt både lagstiftarens mått och kanske någon allmän bedömning helt okej okay pensionsnivå. Mm. Förlåt, ja. Du får hoppa in, du får ja. bara säga så, mm. så här, för jag har, jag, har en, jag har en dold agenda här. Vet du, som jag driver. Jag driver du kan poäng. ha det. Ja, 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 det Nej, här, min, jag, jag tycker att det svenska pensionssystemet får ibland oförtjänt mycket kritik. När jag tittar så här, när man jämför med andra länder så upplever jag att vi har ett av de bästa pensionssystemen i världen. Det är liksom, basfallet är bra. Det är finansierat, detta som du säger att i Sverige plus. Det finns många länder där pensionssystemen är underfinansierade. Att de har liksom större åtagande till pensionärerna än vad de har pengar. Och Sen bygger så här, du så att det ska vara 8-9 avkastning för att ens komma ikapp. Mm. Och du vet, det går inte. Så att jag, jag vill bara, min agenda var att jag, jag vill slå ett slag för att det svenska pensionssystemet är bra. Håll, ja. håller du, du får kanske inte ens lov att säga något annat? <laughs> ja, men så här är det nog egentligen, att jag ska inte tycka någonting i min roll. Ja. Men jag kan ju bara visa på fakta. Ja. så. Och, och jag menar då, då är det så att vi har ett stabilt pensionssystem och det finns andra länder som, som tittar på, på Sveriges pensionssystem. Sen så har det ju hänt saker och ting där man kanske har adderat från politiskt håll, förändrat det de sista åren, lagt till någon förmån, ändrat lite ja. gränser. Så att det har ju inte fullt ut kanske den eh... Eh. Oh. Hur ska jag säga, så som det sades när pensionssystemet infördes fullt ut med livsinkomstprincipen. Mm. Där har man ju meckat men... lite granna, men fortfarande så håller det ändå när vi pratar mm. om, om livsinkomstprincipen och att vi har ett stabilt pensionssystem, att det ska vara självfinansierande. Mm. Det är inte mm. meningen att det ska ta skattemedel för att balansera upp den här jämvikten som vi då mm. mäter varje år. Utan mm. där ska det vara plus mm. helt enkelt. Jag förstår att, att det mm. var någon debatt som var, eller någon rapport som, ni hade som var underlag just i politiken som var just den här, att det, den bärande principen är livsinkomstprincipen. <hör> att du ska ha en pension som är i relation till din livsinkomst och att den inte alltid slog igenom helt och hållet. Men jag tänker att det, det är en politikerdebatt, så den ja. kan vi skjuta på. Pre precis, ja. och, och vi har en roll att det politikerna visa på hur olika beslut påverkar pension, pensionssystemet och individen. Eh, sen behöver de inte lyssna, men mm. den rollen har vi gentemot politikerna att vi ska visa på olika beslut. Men annars handlar det om att informera och se till att vi betalar ut pengar och allt det här i rätt tid och, och sådana mm. saker. Bra. En, en annan sån här grej som jag brukar säga ge som tips, så att jag använder ju det lite som facit här om jag säger bra grejer till dem. Men eh, jag tänker, det är, det är två tips som jag brukar ge. Eh, om man vill kolla så hur det går, för eller liksom en prognos, mm. så brukar jag säga så här. Först, logga in på Pensionsmyndighetens hemsida, för där har ni en förenklad prognos. Där, där man egentligen bara kan trycka på sin ålder och så räknar den om. Och Sen vill man liksom vara lite liksom överkurs så mm. kan man logga in på minpension.se och där kan man liksom göra fler inställningar. Stämmer. Stämmer. Ja. ja. Och min pension också om jag får det rätt, det är ett samarbete mellan liksom de olika försäkringsbolagen i Sverige. Är ni också inblandade i den? Precis, ja. ja. Vi, det, om jag inte missminner mig så finansierar Pensionsmyndigheten hälften av min pensionsverksamhet och den andra hälften är de anslutna bolagen. Ja. Så det är absolut ett samarbete. Så min pension är ju också då, på tal om ofarliga sidor, att ja. ingen säljer någonting så är det ju en sida som man absolut kan besöka. Sen kan jag tycka att det kan finnas ett värde ibland med att gå via våran sida. För det vi har gjort på vår sida från i år är ju att vi har lagt in varje individs riktålder. Det här med, vi pratar ja. om det förlängda arbetslivet. Och Det har man inte på min pension. Det kommer säkert, men det finns... Eh, vi har ju mycket information annars på vår sida också såklart. Men, eh, men prognosen är i grund och botten samma, men vi har den... Riktåldern mm. är eh, Men kan vi inte ta det med riktålder då? För, jo. för att Jag tänkte vi skulle komma in på det. Men för för det, det har man också på er sida. Mm. Eh, och Så tryckte jag in där att jag, jag är född 81 och då fick jag så här 68 år. Mm. Eh, och ska jag, är det korrekt att tolka det som att Ja, För att få en motsvarande pension som en 65-åring får idag, så behöver jag jobba till 68. Eller hur, eller hur, hur tolkar du riktålder? Ja, förenklat skulle man ju kunna säga så. Jag brukar förklara det med att det är en livslängdsanpassad pensionsålder för att visa på hur länge du bör arbeta för att kompensera den här ökade livslängden. Det var mycket mer positivt sagt. <laughs> Så det finns inget ska och det finns inget måste och det är ju för de här närmsta kullarna som riktåldern också är beslutad. Ja. Så det här kommer ju till att vara, för någon som är så ung som ja. du, ja. så kommer det ju inte att fattas ännu ett sådant beslut. Men vi har ändå valt att visa på det här, ja. det vi tror komma skall, utefter vad man räknar på livslängder. Är det det som ska sätta igång 2026? Precis, ja då, ja. då väljer man. Då, då införs det här begreppet ja. på allvar, eller vad jag ska säga. Men redan nu så ja, och har det svämmat över i kommunikationen. Ja, att det ökar. för att om jag förstod det rätt, så kollar jag då på vår dotter som är född 2018. Då är hennes riktålder 70. Mm. Eh, så så att, eh, det var ändå inte... Och, och hon, hennes, och, och om jag tolkar det rätt, så, den förlängdes med två, men hennes förväntade livslängd är tre år eh, mer än vad vi är. Jag yeah, hoppas det. Yeah. <laughs> så, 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 att, så att jag fattade det. Okay, så att det, man räknar med att hon kommer leva längre än vad vi kommer leva, alltså behöver hon gå i pension lite senare för att liksom pensionen ska räcka hela livet. Ja, för att det ska upprätthålla motsvarande nivåer, för att annars ja. kommer de ju såklart att gröpas ur. Ja. Och, eh, när den här riktåldern är fullt inrullad så kommer det ju vara att du har din riktålder men att du kan ta ut egen intjänad pension tre år tidigare. Ja. Men riktåldern kommer också att vara den ålder där du, om du är i behov av grundskydden i pensionssystemen, kommer att kunna ta del av dessa. Ja, så du får ta del av dem lite senare? Lite senare ja, ja. så först har du möjlighet till egna ja. intjänade. Men det är detta jag menar, så när vi kommer tillbaka till det att jag tycker att Sveriges pensionssystem är bra. För det säger ju sig självt att om ska spara samma summa och den ska räcka från då 65 till 81 eller 65 till 84, så blir den ju lägre. Ja, jag fattar det. Jag är bara lite så ambivalent till det där. Liksom för att är det sant att vi lever längre nu? Eller? Ja, eller? Jaja, men det är bara att kolla, Caroline. Det <laughs> ja, är... kommer sådana generationer nu som typ lever kortare tid än sina nej, föräldrar. Karlin, nej, Karin, Tvärtom. Nej. Jag pratar ju alltså, på nätet. Så, jag har ju pratat med läkare och och tycker som tycker sånt här är spännande. De säger så här, Jan, ser till att överleva de kommande tio åren för att om tio år så tror man att man med teknik kommer att ha ännu längre livslängd. Ja, det är bara, eh, medicinfakta här mitt i programmet. <laughs> ja, ja, men, mm. men det är ju precis det du är på, kanske lite det här att vi pratar ju om genomsnittlig livslängd. Mm. Så på individnivå så kommer det ju såklart att kunna se annorlunda ut. Och Jag är inser och är väldigt ödmjuk för, jag mm. möter både yngre men många blivande pensionärer som inte är så långt ifrån ett pensionsuttag, som tycker ju då med riktålder att det känns svårt och och kunna tänka sig det här förlängda arbetslivet. Så, men det är på genomsnittet som gör ja. att det här ja. förändringarna sker. Men skulle det givetvis bli så att vi slutar att leva längre, ja. medellivslängden inte ökar, det är klart att då kommer ju heller inte att riktåldern att bara höjas, alltså, utan man. det kommer ju till att mm. vara anpassningsbart. Ja. Men jag tycker att det var intressant det du säger, att du har tittat att det var inte så stor skillnad ändå mellan nej, dig nej, och din dotter. Nej. Och det är, vi är så här, jag är född 81, hon 2018 och det diffade två år. Precis, och om jag har en riktålder också på 68, om jag tittar på min dotter som är född 92 så har hon 69. Ja. Och det tycker jag är viktigt att ta det med sig för att det är ju de här snabba höjningarna som har varit nu de senaste åren, där 61 har blivit 62 och 62 har blivit 63 med lägsta uttagsåldern och så har vi då riktåldern som ligger några år därefter, som lite har gett en signal av att det är fara på färde. Mm. Men det kanske är snarare så att politikerna har varit något sena på den här pucken att börja höja så att det skapar kanske onödig oro mm. att man tänker just att det ska bli 75 och mm. 80 och allt. Ja, ja. Ja, men det roligaste ja, var det, det, roligast det. det mm. läsare som sa, jag kommer behöva jobba tills jag är 150. Good for you om oh, du lever så so länge. 120 ja, men är människans max. Men, men, men du, en, en annan grej. Jag vet inte om du får lov att svara på det här, men en annan grej som jag brukar säga är ju att den som är liksom lat, passiv, oengagerad och intresserad är ju den som enligt forskningen får bäst resultat. Så Därför brukar jag när folk säger så här, jag har ångest jag har inte gjort något val i min premiepension så säger jag så här, gud, grattis, gör ingenting! <laughs> utan, utan återigen basfallet, liksom så här, det finns människor som vill vara aktiva etc. men om vi tar basfallet igen, där jag tror det var fyra miljoner svenskar har ligger i ap 7 soffa så har fint. ju den i, liksom bara rent faktamässigt i median haft en betydligt bättre avkastning än de privata eller fondrörelsen. Kan du bara säga något om Det finns nog de som aldrig har lyssnat på vår podd, men som tänker pension, jag ska lyssna på dig. Bra, men gud, det är nästan så prestationsångest. Men du får rätta, du får facit här. Men pensionen består väl fyra delar. Den består av allmänna pensionen som man delar upp i inkomstpension och premiepension. Och Det är de här 18,5 procenten av lönen, varav 16 procent går till inkomstpension, 2,5 procent till premiepension. Per år. Per år, ja. Per år. Mm. Re, eh, eh, ja, ja. Bra. Vi deklarerar en gång om året, så då kommer det hög med pengar. Exakt. Eh, bra. Och den eh, Inkomstpensionen kan du inte göra någonting med, utan du kan liksom, men i premiepension, de här 2,5 procenten av lönen, ja, de, kan du liksom placera, de, de kan du styra över själv. Och om man inte har gjort något val, då får man det statliga förvalsalternativet som heter AP7 är statens ja. årskuldsförvaltningsalternativ. Ja, ah! så det var det. Jan alltså, är nu förvånad av att <laughs> han, ja, vad hans hjärna kan plocka upp. Ja, ja men precis. Nej, ja. och har man, den har i snitt, jag tror av de senaste 16 åren, så i 12 av dem har den haft en bättre årlig avkastning. Och tittar man på liksom hela perioden så har, tror jag AP7 avkastat 510% på 31 mars och de andra typ 198% eller 298%. Ja. Så det är en ganska stor ganska skillnad. Stor skillnad. Så, och min poäng ja. är, jag behöver inte ge någon rekommendation, utan det enda jag ändå säger så att om man inte har gjort något val så tycker jag att istället för att man går och har ångest, så kan man gå och köpa en flaska champagne och fira. Ja, det här tycker jag inte är så problematiskt för att eh, in, informera och hålla sig till fakta. Det, mm. det är verkligen det vi ska göra på Pensionsmyndigheten. Och där är vi också tydliga med att det är helt okej okay att inte välja. Ja. Och, och det tycker jag är lite sorgligt när man träffar någon som säger så att ah, jag borde välja något. Jag bara, nej! <laughs> alltså, <laughs> men välja man välja något annat än att 7 offra ja. då, liksom, ja, för men, att lägga sina pengar ja. i. Mm. Precis. men... Jag känner också att när de säger så, så vet de ändå inte riktigt var någonstans de är i pyramiden, ja. vad vi pratar om, utan de har bara en känsla av att de har missat att göra alltså, jag någonting. Jag borde ha varit Borde ha gjort här. någonting, för ja. man pratar väldigt mycket om att välja. Ja. Och, eh, precis som du säger, AP7 sofa har ju levererat helt okej, okay. ja. eh, och där har ju vi också en låg avgift i AP7 sofa ja. så för den som har känt att jag, jag vill inte, jag kan inte, jag är ointresserad. Jag fick inte för så länge sedan en fråga från en kvinna som definitivt var jämgammal med mig. Hon ville då ha hjälp med att välja. Och, och sån hjälp ger inte vi och jag sa, jag kan inte heller säga om framtiden. Men är man väl vuxen, 50 plus och man ställer en sån fråga, jag vill ha hjälp med att välja fonder då ska man förmodligen låta bli för man ja. har inget naturligt intresse. Ja. Och Då är det helt okej okay att vara ja. i förvalet. Ja, och, och, och vet vad och här nu behöver du, du får kanske hålla vad? Det är inte bara helt okej, okay. det är typ ett av världens bästa alternativ. Alltså Den, den kostar 0,05 procent. Typ, mest. Som mest. Ja. Sen sjunker den, vilket mm. är så här unheard of. Det finns i Typ ingen Funkar annan. Med sjunker med åldern. Mm. När man lägger på räntorna ja. så, så sjunker Räntor. den. Mm. Eh, och och liksom så här, Den följer forskningen. Vi har ju haft faktiskt ap sju som sofa här på, mm. som gäster. Ja. Eh, så att, så att, eh, men vi behöver inte prata mer om det, mm. men bara så här, ha, att om man känner att man har dåligt samvete och man inte har gjort något val, skippa det, gå och fira, klappa dig själv på axeln. Ja, don't do something, just sit there. Man tänker att man alltid måste engagera sig så mycket man har dåligt samvete för sin pension och så vidare. Det ja. behöver man inte ha. Nej, Nej. tvärtom. Ja, säg. ja, det jag skulle säga var ju att det går ju att välja förvalet igen om man skulle vilja det och det är ju kostnadsfritt. Och skulle man fundera på, men vad har jag för fond? Jag vet inte, för det är ju heller inte helt ovanligt. Dels Nej. står det ju ja. mm. som vi nu fick ja. i, i februari-mars, ja. eller så loggar man ju såklart ja. in på Pensionsmyndighetens sida. Så när jag pratar om de här tre viktigaste faktorerna som jag ja. sa innan, vad du tjänar genom livet, har tjänstepension och vilken ålder du tar ut, så nämnde jag ju inte just det här att du är aktiv med från där. Ja. För att det är ingen som kan säga om framtiden och förvalet är ju tänkt att vara ett bra val. Det kan vara men det, finns inga garantier. det finns inga garantier, men det är en lösning som enligt forskningen gör bäst odds. är tänkt att funka över tid, absolut. Ja. Ja. Och Jag måste också säga, alltså, återigen med siffror, jättekul. Då är det så här, Jag läste att det är 4,2 miljoner svenskar ungefär som har den här AP7 soffan. Av de här 4,2 miljonerna så är det ungefär 3,9 miljoner, eller ja, 3,85 miljoner som, har det, som inte har gjort något annat val. Mm. Men sen, var det så här, sen är vi ungefär 350 000 som har liksom varit i förvalet, haft en övertro på egen förmåga och sen bytt tillbaka. Och Det tycker jag är ganska roligt att ni till och med mäter att det finns 379 000 svenskar som bara så här, de här har varit ute de har och sen insett och och ja. men borta bra men hemma bäst. <laughs> ja, och där ser vi ju för att eh, även om alla fonder på Premiepensionstorget, de det är lägre avgifter där än vad det är på mm. öppna marknaden. AP7 sofa finns ju också bara i, i premiepensionssystemet. Men där ser vi ju också att eh, Dyrare fonder är ju inte per automatik de som avkastar bäst. Och därav det här återigen med avgifter, att det är väldigt viktigt att ha koll på dem. Mm. Och det, där ska man också, det där var ju också en sån grej som jag upptäckte först nu. Alltså då har jag ändå liksom gillat och följt det ganska länge, men jag upptäckte inte förrän nu researchen till dagens avsnitt att ja, men ni har ju lagt ett tak på 0,68 på aktiefonder, 0,35 på räntefonder och typ 0,40 på blandfonder eller vad det var. Vilket jag ja, tycker vi också är... Så här, ja, och det, och, och för att sätta det i relation, det är liksom hälften mot vad de kostar utanför pensionssystemet. Mm. Och det, det, och då kan man tycka, så, så 0,5 procent, vad spelar det för roll? Jo men jag också att förra fredagen, 5 maj här, 2023, men då sattes det in 6 292 miljoner kronor som var så här fondavgifter som bara betalades tillbaka in i pensionssystemet. Då är jag så här, det är ju skitkul. Ja. Hoppas mm. att den person som förhandlade hos er fick en fredagskaka. <laughs> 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 alltså <laughs> de, ja. den, den har tjänats in. Ja, jo, det, absolut, <laughs> och, in, och när du säger pensionssystemet så blir det ju faktiskt till pensionsspararna verkligen ja. och de pension, pensionärerna också för den delen. Det går verkligen tillbaka. Och eh, Visst, det finns ett maxtak i premiepensionssystemet, men när vi ändå pratar avgifter, när vi ändå mm. på något sätt vill ge någonting typ av riktmärke vad man ska betala. Eh, vi pratar ju även om vi pratar om hela den här pyramiden mm. på Pensionsmyndigheten mm. och har olika inspel, men om vi pratar uppe på, på toppen där det kan kosta hur mycket som helst i eget sparande, då har vi ju sagt att 0,2 där någonstans bör du hålla dig i en global aktieindexfond. För över det så ser vi att den här avgiften verkligen gröper ur över tid. Ja. det hade vi 0,4 för ett par år sedan, men vi har alltså halverat den vi ser att avgiften har en så stor betydelse. Mm. Och det är också jätteroligt, för, för att då kan jag ibland så här känna att du vet så här, vi, har gjort, vi har gjort nästan 300 avsnitt, vi har liksom intervjuat SNP där de har liksom 20 års forskning och så kommer jag fram till, ja, men precis samma sak där, men den viktigaste korrelationen mellan liksom avkastning och en faktor innanför från fond, ja, men det är ju låg avgift. Och Sen går man in på er, pressrum, rapporter, sen står det så här, Eh, pensionsmyndighetens tanke om avgifter, så är det fem sidor data. Är så här, jag hade inte behövt göra massa research, det bara läsa er <laughs> rapport. <laughs> eh, vad är det för fem sidor då? Alltså de har skrivit så här, så här resonerar för ni hade ett riktmärke på 0,4 procent innan, men jag tror ni sänkte det typ i år eller förra året. Och det är ,2. i alla fall två eh, eh, Ja, till 0,2. Mm. och Det som är roligt med myndigheter, då kan man ju inte bara skriva som jag, säger så. Här, nej att jag tycker 0,2. Utan då behöver ju det liksom läggas en grund för varför, mm. varför har man mm. sänkt det från 0,4? Hur har man kommit fram till 0,4? Referenser. Och då, är, då är det en rapport på fyra sidor. Så här har vi resonerat ja, är... kring sänkningen till 0,2 på riktmärket. Ja, vi Jag vet pratat. ingenting om framtiden och vad det gäller avkastning, men mm. avgiften är känd på förhand. Ja. Så tror du på två sparformer lika mycket, så väl den som ja. kostar min. Sen kan man ju inte då jämföra äpplen och päron utan får jämföra aktiefonder med aktiefonder. Ja. Ja, ja. Men, men, men där, eh, där återigen om vi tar så här tumregler. Ja. Ni, ni har ju tumregler för avgift också mm. i den där. Eh, då kan vi, ska du läsa, Karolin. Mm. Detta är från tumregelrapporten. Alltså ja. den, den är full av guldkorn. En procentenhet extra i avgift per år innebär att dagens pensionskapital har minskat med 33 procent efter 40 år. Ja, mm. uh, och, ja men precis. Det kan vi ta. Mm. Och En annan, en annan tumregel, detta, kommer, detta har vi pratat om i avsnitt 205, så tre avsnitt sen. Så finns det faktiskt en tumregel som jag kan dela med mig till Pensionsmyndigheten. Mm. Uh, är att, om man tänker så här, avgiften multiplicerat med tidshorisonten man sparar. Om avgiften är 0,5 och man sparar i 10 år mm. så är det, då blir det 5 procent och då är det ungefär det av det teoretiska totalbeloppet man har betalat i avgifter. Och, den, och den funkar också så här, betalar du 1,5 procent i 10 då är det 15 procent. Då är det ja. alltså 10 procentenheter mindre i slutbelopp ja, du precis. får på den högre avgiften. Mycket eh, pengar. Supermycket. Alltså, vi gjorde ett exempel i avsnitt 205 där vi tittade på lite högre avgift. Alltså, jag tror vi till exempel 0,2 procent i högre avgift. Eh, och Sen så tittade vi på också att man ju, hade gjort det egna fondvalet eh, istället för att ligga i AP7 tittar Vi bara, vi sa så men säg att den historiska avkastningen gäller även i framtiden. Alltså de senaste 20 årens snittavkastning gäller de kommande 20 åren. Det finns inga garantier för det där, men bara för att få ett exempel så att vi fick en diff på 2 per år mellan två sparare. Samma lön, samma avsättning, allting. Mm. och på, de här, på en pension på 35 år så var det att den ena personen med lägre avgift fick alltså dubbelt så mycket i pension. Den där 0,51% 0,51% spelar så stor roll. ja mm. och eh, liksom. mm. mm. Och, eh, nog då, som vi sa, att avgifterna i premiepensionssystemet de, de kan vara olika. Mm. Lägre och lite högre även om det finns ett maxtak och förvalet mm. kostar som Men hur kan jag max 0,05. Eh, inom tjänstepensionen i mitten av pyramiden, där är ju också avgifterna nedförhandlade, fast det finns ju olika avgifter där med. Men förvalen i både premiepension och tjänstepension är ju tänkt att fungera för alla de som faktiskt är helt ointresserade. Mm. Och det är väl kanske där när vi då tar våra ut förvärvade slantar och väljer att mm. stoppa in dem i något sparande, nu pratar jag på mm. toppen där, då är vi ju verkligen ute på den här öppna marknaden, den kan kosta precis så mycket som helst. Och det har jag ju blivit varsat. att många väljer ju att, ja, de blir mor och farföräldrar så. Det har jag precis blivit, ja, ja. Många som sätter in en slant och den ska ju stå där i många, många år och växa till sig hoppas man ju. Så att det är ju mm. väldigt viktigt i många aspekter att tänka på vad gör jag med de här pengarna jag har fått in och vad betalar mm. jag faktiskt för att få dem förvaltade. Exakt. Där det inte på något sätt är nedförhandlat. Ja. Ja. Nej, men vi har helt samma åsikt, mm. 0,2 till 0,4 procent. Jag tänker så här, en, en, en annan grej som vi ska prata om. Jag har ja. skrivit ut, du, har, du hade med ett orange kuvert. Ja. Uh, och jag blev så här, ja, jag, <laughs> jag måste visa upp detta. Det, var såhär, jag blev lite nostalgisk. Uh. Men när får man det? Ja, alltså. men Du får inte det längre. Nu får man det, jag, jag, jag fick mitt på så digitalt. Ja, jag tänkte väl det, och för det, det kommer ju inte till brevlådan. Men så jag tänkte jag, mm. nu är det säkert så att vi får det i Kivra. Ja, vi har vi en sån digital ja, brevlåda. Såhär, såhär, du går in på pensionsmyndigheten.se ja. och så kan du trycka där. Och så, det heter, nu, men jag heter det är inte orange kvar, mm. det heter ju årsbesked. Ja. Så, att, så att jag tycker så här... Det, jag, jag vet inte, jag är nostalgisk. Men du kan, välja att du faktiskt vill ha det i pappersformat. Men alla som har en digital får, låda. Jag då? då? får du ett orange jag, jag ska ja. ändra det. Ja. Jag kan säga att det var något av en traumatisk upplevelse för mig själv när jag insåg att jag hade straffat en digital låda och jag inte fick något ja, fysiskt orange För det känns lite fint ändå. Ja. Och det, nu ska vi prata om det här men det är lite märkligt för mig vad som man får det i pappersformat eller digitalt. När någon säger så här, oh, när jag tittade i det och så fick jag ångest. Men jag tänker för många som tittar i ett så är de ju miljoner nära, så jag tänkte hur kan det ge ångest? Ja, ja, ja. Det är superkonstigt. Det var ju det var också så här sjukt hög andel som aldrig öppnade. Då ja. också. Vilket... Och De kan också ibland säga när man pressar på, när någon säger till mig, ja, jag förstår inte vad ni vill, och så säger man, men har du läst det? Nej, Nej. säger man då. Vi ska inte bli nostalgiska här, att det var, så här, det var bättre förr, men man fick mer, man fick mer info innan eh, i det där. Men jag tänker faktiskt, jag har skrivit ut Mm. Mitt, mitt orange kuvert, då, eller mitt årsbesked. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle kolla på det lite snabbt. Mm. Och så bara egentligen, Det är inte siffrorna som är så väsentliga, utan det är mer de olika delarna. Så, mm. att, så tänkte så kan du få kommentera. Så jag, jag lägger det här på bordet. Yep. Och Så tänker jag att det första, då, som är lite så här, om man är lite ovan, så står det så här, pensionsrätt, beslutad pensionsrätt. För liksom, det, det, alltså till och med jag använder inte ordet pensionsrätt i dagligt tal. Hur, vad är det? Nej, och det gör ju inte jag heller, Va? även om jag jobbar på Pensionsmyndigheten. Men en pensionsrätt ska man ju se att den här rätten blir ju som det kravet som du kan ställa på pensionssystemet, att du har i någon form rätt att ta ut en gång i tiden. Mm. Kan, man, kan man säga det så här, så, så, så tänker jag på det, så som du, att, att de här två delarna som vi sa innan, inkomstpensionen och premiepensionen, att premiepensionen är ju fonderade med. alltså det är pengar som står på ett konto som är placerade i en fond. Ja, ja, Medan inkomstpension, de pengarna finns inte på något konto utan det är egentligen en skuld som staten eller pensionssystemet har till mig. Alltså det jag äger en tillgång i form av en här skuldsedel och att det är därför det faktiskt heter pensionsrätt precis som en bostadsrätt. Du äger inte din bostadsrätt, du har en rätt att bo där. Här blir det en rätt att få den här pensionen i framtiden. Kan ja, man tänka så? Jag tycker man kan tänka så. Hela den här delen som, är, som vi nu tittar på här ja. då, som ska visa insättning och, och vad som har hänt under ja. året. ser det lite som ett vanligt bankutdrag. Ja. Vad hade jag när året, det ena året var slut, vad har hänt och vad har jag kvar när det andra året är, det andra året har gått. Och då är det ju som sagt vi har ett ingående värde och sen har vi den här raden som du då säger med beslutad pensionsrätt. Så i inkomstpensionssystemet så är det ju någon typ av fiktiv pensionsrätt. Mm. Det är mer ett belopp som skrivs upp att det här har vi ja, men det är vad jag tjänat jag har rätt in. till. Ja, precis. Ja. Och, ähm, ja. och jag tänkte ja. så här, i här, här mitt jag har en hög lön, så jag, jag har för lön på 50 000, så jag har en pensionsrätt på 80 000. Men jag tog faktiskt fram snittsiffror. Mm. Eh, och det är inte jag som räknat, utan då har ni en, återigen en rapport som heter Pensionssystemet i bilder och grafer. Den, he den heter på riktigt så, i bilder Jaja. och grafer. Mm. Och Då sa jag att snittsiffran var i Sverige 59 400 för 2021. Och det där är också lite klurigt, det, det hade vi med Skatteverket också. Att, eh, detta är ju siffror för 2021, eftersom jag har inte deklarerat för mina inkomster 2022. Det gör jag i år, 2023. Ja, det har vi precis gjort nu. Ja. Ja. Så att därför, detta är mitt årsbesked för 2022 årsbeskedet på 2022 baseras på 2021. Ja, det är två års eftersläpning. Ja. Så det vi nu tjänar det vi tjänar i år... 2023. Ja, deklarerar vi 2024, 2024. Mm. och det kommer då bli ett orange kuvert 2025. Exakt. Till och med jag blev lurad igår och men vänta är jag nu på den mest aktuella? Men, men mm. det var jag. Ja. Men då är liksom Snittet i Sverige är 59 400. Mm, det känner jag igen. Mm. Och Det fördelas då att pensionsrätten är 50, 51 500. Vänta, vad var snittet på vad? Snittet, så, så Den här pensionsrätten, hur, ja. hur mycket har jag rätt att liksom, kräva på pensionssystemet? För, för en svensk så är det 59 400 och sen är de 59 400 fördelade på den här inkomstpensionen och premiepensionen. Så är inkomstpension 51 500 och 7 900 till premiepensionen. Mm. Hänger, du, ser, du ser väldigt jo, så, skeptisk eller, nej, det ut. Det känns som att du pratar om någon slags lön som man liksom mm. har betalat in på något vis? Eller vad ja, men är, det precis, är det för siffror vi ja, men, pratar om? om jag skulle, kan det vara ett snitt? Ja, men nu, 57 000 ja, men Nu låter något. vi Agneta ja. Här, ja. Ja. förklara. Om, om jag skulle bara sagt det riktigt enkelt, fast det blir ju en sanning med modifikation, det hade ändå varit att i snitt så fick eh, svensken in till sitt orange till sin allmänna pension 59 400. Att det var vad som sattes in till ditt orange kuvert baserat på snittlönen i, i landet. Men sen kan vi då beroende på vilken inkomst vi har fått in mer eller mindre. Det finns mm. ju ett maxtak också i den allmänna pensionen. Kommer du över en viss lön så får du inte avsättning på den överstigande inkomsten. Precis, Men, och det, förlåt, och det taket går 2023 på 49, det, 49 50 000. Ja, på en årsbasis är det precis under 600 000. Ja, ja. så jag brukar säga så här, 50 000 ja. äh, går det. Och den delen som avsätts till inkomstpensionen blir mer som ett fiktivt belopp som, som noteras. Så att Du ja. hade den här inkomsten, detta kravet har du på pensionssystemet och har rätt att plocka ut en gång i tiden. Eh, och Det som sattes in till premiepensionen är då faktiska pengar. Mm. Men eh, även om vi har den här pensionsrätten så är vi ju då en mindre del i det här slutna, stora pensionssystemet. Så varje år väger vi ju tillgångar mot skulder i pensionssystemet men där ser vi ju nu mm. att vi har ett stort Överskott. Överskott. Eh, visst, något år har det då mm. hänt att det har varit på andra hållet. Mm. Men eh, tanken är ju det här att de här pensionsrätterna ska vara det vi kan kräva ut en gång i tiden. Häng med? Och, ja, jag och, hänger med. Och, och de där 59 400, det är summan av de här 18,5 procenten mm. av din lön. Mm. Upp till då 50 000 i månaden. Efter 50 000 i månaden så får du ingen extra avsättning för de här pensionsrätterna. Vilket egentligen bara är ett sidospår. För att ibland när jag träffar folk som, som faktiskt har loggat in på min pension och gjort sin prognos, så, får de så här bara, ja, men trycker de på allmän pension och så står det att din allmänna pension kommer att vara typ 18 500. Och så känner de så här, shit vad dåligt. Och så brukar jag säga så här, men vet du vad? Det där är ju typ maxet du kan få. Alltså jag har träffat många och jag har pratat med finansiella rådgivare och då har jag ställt frågan så här, brukar du se en högre allmän pension än 18 000 eller 20 000 och då säger han så här, det har jag typ aldrig sett. Mm. Så att vad vi inte tänker på är att den allmänna pensionen liksom maxas ut eftersom den maxas ut vid liksom ett visst löneläge. Ja, så ja, det visst. går inte att mm. ha superhög sån. Sen var det, läste jag så förlåt, eh, någon, att, ni skrev i någon rapport, det finns en person i Sverige som har typ så här 50 000 men då var det någon som hade jobbat så här typ 15 år efter 65. Jaha. Så då hade han en, han, han var han den som hade högst allmän pension i Sverige. Ja, och det, jag känner igen det där. Och I det gamla pensionssystemet då kunde man ha max, då, kunde man, då fanns det parametrar som räknade ja. ut, så här, det här är maxpension. Mm. I, I dagens system pratar vi ju inte riktigt om max på det sättet, för du kan vara Eh, kanske en söt liten bebis gör reklam för blöjor och välling, betalar skatt på din inkomst, du börjar tjäna in till din allmänna pension, de pengarna ligger och förräntar sig. Du är en aktiv eh, tonåring och sommarjobbar och sen så är du en eh, pigg äldre som mm. jobbar. Så det finns ju inget max antal mm. år men det finns ett max eh, för varje år hur mycket som kan sättas in. Och eh, det där, Beroende på lite hur det går med premiepensionen så skulle jag nog kunna öka på det där lite grann som du nämnde, men absolut, jag menar- det finns ju de som får lägre pension ja. än, än så. Då. Ja. Också ju. Men så precis, att, äh, återigen, men liksom som snitt, men jag upplever många gånger att man, man får se en siffra, men, men och förbättringspotentialen, man har gärna velat se liksom i jämförelse med mm. andra. Liksom, så att man är så här- är detta mycket eller lite? För jag upplever många att många tittar på det och så upplever så att det är lite. Men det är egentligen ganska nära det teoretiska maxtaket de hade kunnat ha. Ja, och där, om jag inte missminner mig, så har ju min pension, om man har loggat in på Pensionsmyndigheten och gör den här förenklade prognosen och så väljer man att gå vidare till min pension eller för all del om man går in där direkt. Och det skulle jag säga att de som är mer planerare har ju kanske större behållning av att gå in på min pension för att se vad jag har jag mina pengar och så här. Vi som har en bit ifrån kanske bara vill veta ungefär var vi landar. Mm. Men där vill jag nog påstå att de lite grann har lagt in lite sådan statistik mm. för att kanske vidga vyerna på den som mm. har haft en helt okej okay lön men ändå mm. känner att det här blir inte det jag ville ha. Mm. Så kan man visa på vad, vad får resten. Mm. Men det är därför återigen som det är viktigt att göra den här prognosen i yngre åldrar kanske från 30 år brukar mm. vi säga ändå för att bilda dig en egen uppfattning. Vad kommer jag få med den inkomst som jag har och mina förutsättningar? Och har man då möjlighet att spara själv och vill göra det, ja, då kan man ju göra det. Men mm. många kommer också att se, som du var inne på innan, att det blev inte så dåligt som jag trodde bara genom det som rullar in per automatik mm. för att jag går till, till jag mitt jobb varje dag. Exakt. Nu mm. tänker jag att vi fortsätter. Så nästa mm. rad så står det så här, arvsvinst från avlidnas pensionskonton. Precis. Och det är ju så att så länge vi är pensionssparare så finns det ju inte någon markering vi kan göra för pengarna i Doran-kuvertet för att de ska tillfalla vår närmsta familj. Det finns det ju i tjänstepensionen i, i mitten av pyramiden. Men eh, när någon avlider i utan pensionssparare så går det då tillbaka till de som är gamla med en själv. Mm, så typ 81-or. 80 jag som är född 81, precis. då är det liksom, okay, då har ja. du dött eh, och några ja, andra. Och det är ju väldigt sorgligt att mm. tänka så, men ja. det är precis det som det står för. Ja. Så vanligen så blir ju de här arvsvinsterna då högre, högre ju äldre vi blir. Ja. Men Varför är det med där på årsbeskedet? Egentligen? För att det, det har fördelats. Jag förstår att det är... Kan inte, alltså. Det finns mycket som inte spelar med på olika rapporter som man ser under ja, sitt liv. Är, så, så tänk så. Här. Ja, men Karin, detta ja. Är så siffror, det är ekonomi. Du, du kan, ju Jag inte, bara, du kan inte bara ha något sidokonto. Ja, ja. ja. ja vi tar, vi, tar, vi, tar, vi tar nästa. Jag ja. tror helt enkelt att det handlar om att, för att visa faktiskt vad som har hänt på mm. ditt konto. Mm. Att vi är... Alltså Karo hade velat oss ju övrigt. <laughs> Nej, jag bara undrar varför det är så. Men det är helt logiskt det du säger. Men det för att visa vad det, som har hänt på ditt konto. Ja. Ja. Mm. Men du är inte ensam, för det väcker en del frågor. För Många tror ju att det är kopplat till någon nära mm. i familjen. Eller många, men en del. Det händer. Mm. Men det är alltså förmodligen okända födda samma år som dig själv. Mm i och med att pensionssystemet är helt slutet så ska det gå tillbaka till de mm. som fortfarande då är i livet. Och då visar vi på. Så det positiva då, även om det är en arvsvinst, är ju att det är en pluspost för dig. Mm. Ja. Ja. ja, visst. Precis. Mm. Eh, sen, men du, ska, ska vi ta det då? För, för det finns ju så här efterlevandeskydd, mm. eh, i, i, till exempel i tjänstepensionen eller premiepensionen. Mm. Eh, och, och där pratar man ju också att antingen så kan det vara så här att, nej jag vill inte att mina, pengar, mina premiepensionspengar, för nu pratar vi inte inkomstpensionen här, nej. Att, att de ska inte gå till någon så här gemensam pott, utan de ska gå till min partner. Ja. Men då får jag inte heller, det är ganska logiskt, om jag vill det, då får jag inte heller ta del av den potten. Eh, liksom som den gemensamma, den gemensamma potten. Mm. Mm. Och, och Innan så har jag tänkt så här, nej, men det är klart det ska gå till, till, till dig, Karu. Men sen så läste jag också i de här tumreglerna att det där, om, om jag läste, det var kanske inte ni, men någon rekommendation som lät ungefär så här. Jo, men om din respektive klarar sig utan att hon behöver dina pengar, slå av detta efterlevandeskyddet för det kan höja din pension med uppemot 10 procent. Mm. Liksom, hur ska man resonera kring det här efterlevandeskyddet? Ja, först måste vi vara väldigt tydliga här att eh, när vi är pensionssparare så mm. finns det inte någon markering vi kan göra, punkt slut. Det går mm. tillbaka till de som är jämngamla med mig själv. Men när jag väljer att plocka ut min premiepension, då kan jag om jag vill lägga till efterlevandeskyddet. När jag första gången talar om för Pensionsmyndigheten, nu vill jag kicka igång en utbetalning av min premiepension och då får jag frågan, vill du lägga till ett efterlevandeskydd? Och då är det till mm. en partner. En make, make, registrerad partner, sambo med gemensamma barn eller en sambo som du har idag, som du tidigare var gift med men som du tröttnade på då, men nu tycker ni att ja, ja. Ja, vi är okej. Ja. Så. <laughs> det det är funkar. Det är så fint. Då kommer vi ju att anpassa din premiepensionsutbetalning ut efter dels din egna förväntade livslängd men också din partners förväntade livslängd. Och Beroende på åldersskillnaden ner emellan så kommer beloppet att bli påverkat i olika stor grad. Mm. Och här brukar jag vara väldigt tydlig, för att om du lägger till den här markeringen när du väl plockar ut så kan du inte bara ångra den utan då måste man separera helt enkelt för att kunna mm. få bort den. Så det är lite oåterkalleligt. Ja. Mm. Sådär, med lite, ja. Men eh, de flesta parrelationer, absolut inte alla, men de flesta består ju av en man och en kvinna. Mm. Vem har vanligen haft den lägsta inkomsten av de två? Ja, tyvärr kvinnan. Ja, vem får då lägst pension? Kvinnan. Kvinna, ja. Pensionssystemet är helt ja, könsneutralt ja, men ja. beroende på hur mycket vi har... In, in, Denna livsinkomstprincip. Ja, livsinkomstprincipen. Ja. Och vem lever oftast längst? Jo, men det gör vanligen kvinnor. Så de flesta kvinnor som gör en markering för efterlevandeskyddet i premiepensionen gör det till förmån för en man som har högre pension och en man hon lever över. Mm. Så som det, jag sa innan, jag får inte råda jag får inte tycka. Jag får informera tydligt brukar jag säga. Men vi ska inte blanda ihop det här med återbetalningsskydd som jag brukar kalla det i tjänstepensionen. Mm. Nu har vi hoppat upp i pyramiden, ja. nu är vi i mitten. Där kan du ha det här skyddet under hela din sparande tid. Mm. Jobbar du inom kommun och region så sitter det där krysset för val. till exempel I andra avtal så får mm. du själv lägga till det. Men då händer det, ju också, precis det som du började med, att man ska ju verkligen fundera på att behöver min närmsta familj de här pengarna ifall jag dör eller ska jag då ta del av arvsvinsten när andra dör som inte heller har markerat för ett återbetalningsskydd. Mm. och Där kan det skilja beroende på hur många andra som inte heller har markerat och hur mycket kapital du har. och sådana saker mm. så där är ju Ytterligare en anledning till att det här yngre gänget ska tänka kring pension. Behöver jag mm. ha det här? Vill mm. jag ha det? Och så. Mm. Alltså man får kolla upp det, men, men jag, jag vet att det för första gången jag läste det så noterade jag så att det var förvånansvärt stor skillnad. Att jag, jag trodde att det var såhär, det spelar inte så stor roll. Nej. Och jag var såhär, det spelar roll. Mm. Det, spelar roll. det spelar roll. Sen kan det också vara att det spelar stor roll för den som blir kvar i ja. livet att faktiskt också ta emot pengarna. Ja. Så det spelar roll men att man då kanske funderar kring att är det faktiskt den som kanske då tjänar mest i familjen som har gjort den här markeringen för återbetalningsskydd? Mm. Och inte kanske den som tjänar det minst för de har inte pratat om det. Så att det spelar roll, ha en bra diskussion och fundera kring det där och, och att inte bara låta saker bli lite hipp som happ. Ja. Sådär. Ja, men precis. Bra, sen nästa rad så har vi så här värdeförändring. Mm. Eh, och, du, du, när vi kommer in på värdeförändring, för det är ju så här, hur mycket har liksom det förvaltats ökat eller minskat i värde, eller hur? Ja. Och inkomstpensionen kan ju inte påverka. Mm. Det, är det den som de här olika allmänna pensionsfonderna, AP-fonderna förvaltar? Precis, till viss del så finns ju inkomstpensionen då i AP-fonderna, men en stor del av det som eh, är inkomstpension, när det betalas in skatter och avgifter varje månad från de som förvärvsarbetar så går det ju också ut till dagens pensionärer. Så det här var ju mer den här fiktiva delen. Ja. Men det är ju just inkom inkomstpensionens uppräkning är ju just det här som jag innan sa, vi väger tillgångar mot skulder. Och när tillgångarna väger mera, och det gör mm. de rejält nu, så blir det också en uppräkning. Ja, mm. armen, jättebra. Eh, eh, precis. Och Där tänkte jag också, jag vet inte om du har ett svar på det här, men till exempel i minpension.se, eh, eh, så när den räknar på så här värdeförändring, så räknar den på 1,9%. Eh, mm. Och Ett, jag tolkar att det är real avkastning, alltså det är efter inflation, som man ska kunna mäta över år. Men många, inklusive jag har ibland så här, tänkt så här, det var ganska lågt. Alltså så här, om man tittar på historisk avkastning för till exempel aktier eller sådant. Ja, nu ska vi se här om jag kan hålla... Vad säger man? Tungan, tungan, rätt rätt i, mun. Mun. tungan, ja, tungan i rätt mun. <laughs> Precis, ja, det var det som passade mig för att inte säga, <laughs> för jag brukar dra det skämtet ibland. <laughs> tungan i rätt mun. Eh, ja. Det är någonting vi kallar överavkastning, så att det är baserat på andra antagande, vissa reala, andra nominella och så har man då valt att lägga de här 1,9 för att eh, vi ska också få en prognos i dagens penningvärde. Det är mm. det vi vill åt. Så jag vet att man i den här simulatorn på min pension kan ändra den, mm. men vår rekommendation, min pensionsrekommendation är att inte göra det. Mm. Och Det handlar just om att vi vill ha åt den här prognosen i dagens penningvärde. Mm. Så att du ska inte behöva spekulera när du går in och gör den här prognosen. Det har mm. du väl gjort? Ja. Det var ett tag sedan. Så, äh. ja, du, har, du har varit inloggad. Jag har du varit vet. inloggad och kollat det. det kan vi ta sen annars. Ja, men när du går in och gör den här prognosen och ser det här beloppet på skärmen, oavsett mm. vad det är, så ska du inte behöva fundera på vad är det beloppet värt om 10, 20, 30 år. Ja, utan du ska kunna... öka Precis, så. för då, det är så att Utbetalningen kommer att vara högre, men det kommer ju dina priser också, eller kostnader ja. att vara, så du ska kunna jämföra här och nu. Ja. Så därav har vi det här överavkastning ja. kallas det. Det är Nej, den men, vi visar. För, för jag, tänker, jag tänker, hade jag designat så hade jag gjort exakt samma sak. för Jag är visar ja. hell, hellre också visa det och sen visa kanske lite att man är på den defensiva sidan. När man så här, vet du vad, Vi drar till med 7 procent och sen är det så, här, så blir det inte det. Och så har folk liksom byggt sin, sin ekonomiska framtid på det sättet. Men jag, men, jag men... förstår när jag är ute och möter många och kanske inom branschen blir jag inbjuden mm. ibland för mm. att visa deras pensionsrådgivare, de får mm. ge råd ibland, mm. de, ja. de kallas så. Men eh, att man har inte riktigt knäckt den koden, utan de tycker också att det är väldigt snålt med 1,9. Men jag mm. försöker verkligen vara tydlig med det, varför mm. vi ska använda det. För att vi vill ändå få fram mm. någonting som är... Det är på den säkra är, sidan. Better precis, och att man ska kunna göra någonting med siffrorna, använda ja. dem på något sätt. Och, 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 och har man en åsikt, så vet jag att det finns en rapport på ungefär 35 sidor som förklarar just hur man ska göra pensionsberäkningar. <laughs> ja, så att, så att, den tar vi i ett eget avsnitt. Då. <laughs> ja, men, det, det ska jag säga. Till och med jag var så bara jag orkar inte. Nej, men det är nog <laughs> matematiker väl? Som ja, är. Men det, är mycket, det är mycket form. Men, mm. men återigen, det finns, det finns underlag för allt. Mm. Ja, men, bra. Och Sen så summerar, man, sen summerar ni det i den tabellen och så får jag så här, summa in tjänad allmän pension. Och Sen efter det så är det nedbrytet, så här premiepension per då 31 december då 2022. Och så vad, vad är värdet? Vad var snittavkastningen för den och vad var, snitt, vad var min avkastning och vad betalar jag avgift? Precis. Eller, kan man säga. Ja. Och Där kan du intyga att jag hade på 1 december AP7 så, Ja, jag ja. ser det. <laughs> uh, ja, men bra. Är det någonting annat man ska tänka på? Annars är vi väl klara med det här årsbeskedet? Att det är, det är ju ändå mycket? skönt att det inte ja. är mycket. Nej, det som på. står, ja. nej, nu är det inte så mycket, så det som var på din baksida här, där det står med rubrik Beslut om dina pensionsrätter, det är ju ja. de här beloppen som vi känner igen i den här tabellen som vi ja. precis gick igenom. Mm. Så vi ska vara riktigt så här, att egentligen så behöver vi endast kommunicera det här. För det är på detta baksidan, som ja. är det viktiga, att mm. vad har hänt med din pension? Ja. Så det här är ett myndighetsbeslut, för en del undrar ju varför skickar ni ut ja. det här? Och som det är idag så måste vi ja. informera det är inte det, om myndighetsbeslut. Men det är lite som Skatteverket, man skickar in sin man gör sin deklaration och sen får du ett slutskattebesked ja. som Precis. också är ett, liksom så här, detta är en beslut om din slutgiltiga ja. skatt. Så här kommer ju det här så. myndighets... Alltså myndighets Precis, det måste äh, vara grej. lite ordning och reda. Ja. Så det måste vara. Och eh, Jag tror faktiskt för den som lägger några minuter på att öppna sitt kuvert och mm. bena i den här tabellen som vi gjorde nu, mm. så är det inte obegripligt. Jag vill i min enfald ändå tro det. Ja, det är faktiskt ganska lågt. Eh, okay. ja, om det, så... man tycker det är obegripligt, ja. då går det ju... Och vad gör man då? Då Då ringer man. Eller, vet man vad? behöver inte ens göra det, för vi har en sida på vår webb, så Här läser du ditt ordentliga kuvert, där vi förklarar ja, ja. precis allting. Mm, mm. Så att, eh, men om du vill ringa så. Det enda jag saknar, sen här i mitt, så står det så här. Värde per 31 december 2022, 1,6 miljoner. Och, men när liksom man tittar på det, 1,6 miljoner, är det mycket är det lite? Räcker det räcker det mm. inte? Det är, det är det som man inte får svaret på, men det är där man sen loggar in på en pensions... Eller man trycker på en annan flik på hemsidan och så får man den här prognosen. Ja, och, och Vi hade ju prognos tidigare, då det ja. att, Vet du ja. varför vi tog bort den? Nej. Folk tyckte inte om att se sin prognos, eller? Eller var det så att när jag byter man jobb så kommer prognosen se annorlunda ut? Alltså att man får en annan lön helt plötsligt? Jag brukade eller? fira när vi fick det orange kuvertet, ända tills man läste så här, åldern. Men, Nej, jag skulle ja. säga att det berodde på att allt för många trodde att det var hela pensionen man såg här. Aha. Många trodde att det var inklusive tjänstepensionen Aha. och i och med att vi har ett uppdrag att informera om helheten så att människor verkligen ska förstå helheten, mm. ja. så kände vi att det var inte så hjälpsamt att bara lägga en prognos för den mm. allmänna delen, mm. utan nu är det nätet som gäller. Då att mm. göra på, på men kan man säga sätt. här någonstans om du vill säga din prognos? Nej, det står det nog inte. Så, alltså så här, men, men, men man kan begära omprövning av beslutet <laughs> <laughs> Men utöver det där som eh, Jan har där så har du fått också lite underliggande information när du loggade in. Så jag tror att du har fått någon sån här sån med den informationen som efterfrågas här, hur du kan gå vidare och så. Ja, ja, ja. Som lite extra info, men just nu har du skrivit ut det här som är just oran... Precis, ja. årsbesked. Ja, ja, ja. När, ja. När, ja, men så här, här logga in. Logga in på pensionsmyndigheten.se. Det, det säger jag till, till alla. Den, den är faktiskt väldigt... Inte här nu, nu har jag pratat om minpension.se. Sa jag fel innan? Nej, nej. nej det sa du inte. Pre och nu får vi se om jag, om jag gör rätt här, men Pensionsmyndigheten, då är det eh, den är förenklad, kan man säga. Det är en enklare version av minpension.se. Eller hur brukar du förklara det? Ja, det skulle jag säga. På Pensionsmyndighetens sida kan vi visa dig totalbeloppet i allmän pension, totalbeloppet i dina tjänstepensioner. Men du kan inte laborera, ändra någonting i den på vår sida. Du ser inte vem som är din utbetalare av tjänstepension. Så det är en förenklad prognos. Och går du då vidare till min pension så kan du mer laborera och förändra och såna saker. Då. Ja, ja. Så okay, är du pensionsplanerare mm. så är min pension absolut en bra sida. Ja. Och, ni, och ni är såhär, det är, så här, vår är bättre, eller så man konkurrerar, utan ni äger båda. Liksom. Ja, eller vi, delvis. Vi, är är med, vi är med och betalar i båda i alla fall. <laughs> eller staten, det är ju skattemedel, ja, det ska vi är, väl vara tydliga med. Jo, men så, så är det ju. Ja, men ja. Så är det. Mm. Uh, Ja men bra. Jag tänkte om vi skulle ta... Du har skrivit missförstånd här, på eh, att du vill ta upp missförstånd. Ja, men det vi... tycker jag är jättekul. Ja, men vi har varit Ska vi ta det? In... Ja men vi har faktiskt varit inne på många av de här. Men så här, det vanliga jag upplever, alltså de, återigen nu gäller inte detta alla, utan de som vi kommer i kontakt med, vår community så upplever att många oroar sig och många upplever oro sig, mm. eh, och sig i onödan. För sin pension. Ja, mm. och, och där såg jag också att ni hade gjort några beräkningar. Eh, att jag tror att 2022 eh, var snittpension i Sverige typ 21 000 eh, kronor innan skatt. Och så, och I de här beräkningarna så var det så att någon med en låg inkomst kommer i snitt få mellan 68 och 86 procent av sin slutlön. Någon med en medelinkomst kommer i snitt få mellan 68 och 74 procent och någon i snitt eh, som har en hög inkomst mellan 56 och 66 procent. Det säger jag ju sig självt, har du en högre inkomst så kommer du få en lite lägre eftersom det är ett tak för beräkningen och ja, avsättningen. Du pratar bara allmän pension. Precis. Och jag, och jag är så här, Det är ju inte dåligt. Alltså, så här, det är ju liksom ganska, jag tycker ju det är så alltså, att mellan 60 och 70 procent av sin slutlön. det är, det är ju nice. Mm. Alltså, vad, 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 vad tänker du? Vad tänker jag? jag tänker återigen att det finns ett stort värde i att man får ner pensionsintresset i åldrarna så att man ja. faktiskt skapar sig den här bilden själv. Så, så får man lite själv bedöma detta, men någonstans så har man ju då när man införde pensionssystemet, hade vissa tankar och riktlinjer ungefär var, var man skulle landa och där var ju en viktig faktor att vi då skulle anpassa uttagsåldern utefter den ökade livslängden och det är ju en viktig faktor att det sker. Men återigen, gå in och titta på individnivå och vad betyder det i pengar. Sen är det ju också så att det här kompensations, eh, eh, kompensationsgraden är ju lite trubbigt för det, det bygger ju på om det ska stämma fullt ut. för Du kan ju ha en jättebra lön i slutet av ditt arbetsliv och så har du ja. haft en betydligt lägre ja, tidigare. Precis, det går inte att vara arbetslös tills du är 50 och sen när du är 50 till 60 jobbar med superhög lön. Nej, och tro att det på något sätt då ska avspeglas. Så, så att det är ett lite trubbigt mått. Ja, vad skönt att är... vara var, var arbetslös fram 65, jobba två månader och mm. sjukt hög lön. Och bara, vad är min 70 procent? Ja. Jag, men jag tänkte fråga dig, för du, vi har pratat om det med att få ner intresset för pensionen i åldrarna. Men vad är det man ska liksom... Vad är, vilken ålder pratar vi om och vad är det man ska intressera sig för? Ja, bra fråga. För Jag brukar också säga att de flesta gör precis det de kan. De har ett arbete, de går dit, mm. de har en arbetsgivare som betalar ja. in till en tjänstepension. Det är... 80 av jobbet. Ja, det är jättebra. <laughs> ja. Ja. Men i den här prognosen ändå, där vi ändå kan titta på lite pengar eller att man ändå skapar sig bara kunskap över hur är den där pyramiden konstruerad så är det kanske lite de här faktorerna som vi pratade om innan, att deltidsarbete påverkar. Lever jag med någon kan vi ha en diskussion kanske i vår relation om hur kan vi lite granna jämna ut det här så att inte vi inte kommer att ha väldigt olika inkomster när, när det väl är dags. Och Då kan jag ju få tillbaka det där ibland, ja, men vi delar solidariskt oavsett vem som drar in pengarna. Eh, jo, jo, men vi vet ju att relationer de upphör ibland. Mm. Och som sagt, en av oss kommer att gå bort först och det är oftast vi kvinnor som lever längre och då kommer jag bara ha min egen pensionspåse. Så just bara det här att, att få den här förståelsen över hur det funkar. Och är jag, kanske om jag har kommit senare till, till Sverige kanske, jag hinner inte jobba så mycket, att ändå mm. skapa den här förståelsen hur, hur funkar det? Och, och att det finns någonting som heter tjänstepension som jag ska kunna förvänta mig. Mm. Nu använder jag förväntan, men alltså det är ändå en viktig del från en arbetsgivare att man vet att jag har den här delen som kallar tjänstepension oavsett om jag kommit sent till Sverige, men att jag bara har den helt enkelt. Bara det här som jag pratar om avgifter och sådana saker, man tycker att man är jätteduktig och har ett eget sparande men har man inte alls ifrågasatt vad avgiften är. Så att, återigen, många gör precis vad de kan, men man kan finlira lite granna när mm. man skaffar sig den ha, mm. ja. ha lite koll. Men vad är det vi då på i 30-årsåldern? Vad, vad, vad är ungt liksom, egentligen, när man ska börja intressera sig och skaffa alltså sig så så lite koll? Fast, koll jag tror, alltså så här, återigen, så här Karin, det är inte så här, oh, du vet, nu är du 30 nu ska du göra så här. Utan jag, Nej, jag men folk skulle, vill ju veta det. Ja, men jag, skulle säga så här, jag, jag tror på de här big wins. Alltså så här, fokusera på det som gör skillnad. Och då, då påstår jag precis som du säger, så här, se till att vara på ett jobb där du får en tjänstepension, se till att försöka öka din lön under livet, se mm. upp för deltid, eh, försök dela i en relation, dela liksom på peng, kompensera för om den ena är hemma. Och sen, gör inget, det till här, det gör inget val i AP7 så att du har kvar den. Ja, har man gjort det, då, då har du gjort nio liksom, av tio och Detta är inget du behöver göra liksom, å, en gång i veckan. Du behöver jag logga in på Pensionsmyndighetens hemsida. Utan, utan detta är liksom, du behöver knappt logga in förrän du är 50. Nej, är om du har gjort de det här, här andra grejerna. Det var ändå fem grejer. grejer som känns relativt enkla. Ja, det och det är det, det, ja, det, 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 det jag menar. att liksom, Basen i Sverige är ganska, ganska soff. Alltså, den är bra. Sen, kom, sen kommer eh, faktiskt, nu ska jag göra reklam för er. Ni har en guide på hemsidan som heter så här, Snabbkoll på din pension. Ja. Som är jättebra. Och jag satt och klickade, då får du svara så här, hur gammal är du? Sen trycker du. Man klickar på länken i beskrivningen eller så googlar man snabbkoll på din pension. Ja. Och Då trycker du så här, jag är så här gammal och sen frågar har du barn? Så säger man ja eller nej och sen säger man, så här, är du anställd? Ja eller nej, liksom egenföretagare, aktiebolag. Och sen så kommer den med tips efter, ja. efter ja, liksom din situation. Och, den var, och, den var, och Du kan till och med få trycka här, tryck här mejla detta. Så du kan göra det för ditt barn och så klicka i så får de ett mejl. <laughs> Nej, gör inte det. Jag de satt och, och funderade på här att uh, jag måste få prata lite om den här snabbkollen, för ja. det är ju en vägledning, känns som, vi har plockat fram. Och Det är jättekul ja. att du har hittat den och att du har gjort den och att du tycker den är bra. Ja. För där kände vi att det finns ett behov, att det fanns ett behov, finns ett behov att på enkelt sätt samla neutral och viktig information för olika åldrar på ett enkelt sätt. än att kanske läsa den den här här. sidan där där. och där, utan Då har vi tagit fram den här. Så Det handlar om att, om att klicka och du får tips och information just utefter det som du svarar. Och Det ser vi ju att man kanske inte riktigt vet har jag gjort si eller så? Eller är det så? Så provar man både ja-svaret eller nej-svaret. Jag satt ja, och testade alla, jag, jag, jag jag ja. testa alla alternativ och sen ja. glömde jag bort. Så kom jag till slut och så här, jag. Jag sa, detta var ett jättekonstigt rör. Just det, jag, jag får gå tillbaka du och klicka. Du var en fiktiv person. Ja, ja, men ja, klicka, ja. För där loggar du inte in, så vi vet inte vem du är. Utan det är helt i läge. Ja. Så du är helt mm, det är anonym jättebra. när du satt mm. Sen hade jag ju kunnat önska att den var lite mer opinionated. Alltså för där är ju ni väldigt neutrala i vissa, vissa så här, exempel kring, vill du vara aktiv? Jag är så här, var inte aktiv. Men, men det förstår för mig. Uh, men jag tänker en, en annan grej här, för jag vet att vi har många företagare som lyssnar mm. och jag tänker att vi ska inte ens ge oss in på företag, Vi har liksom långa diskussioner i forumet. Är du företagare och funderar på det liksom så här, så finns det en rapport som heter Spara, Spara till pension som företagare 2022. Så den är ganska aktuell. Ja, och om inte 23 har kommit upp här och nu idag, okay. så det brukar den alltid komma upp på vårkanten, så den kommer säkert här före sommaren. Ja, en ny för 23 exakt. Vi har jättemycket diskussion kring det där, så många av oss är nördiga och vi är företagare. Men jag brukar säga att det viktigaste för företagare är att se till att du minst har samma tjänstepensionsavsättning som om du hade varit anställd. För det upplever jag att många missar och sen se till att du har precis den här livsinkomstprincipen. Se till att du tar ut en bra lön. Liksom. Det är två, två viktigaste, brukar jag säga, för företagare. Ja, och att man då sen tänk... finns det trick. Sen ja, finns det många trick, trick för företagare. Men, ja, precis. Jag ville bara säga det lite grann, att du, att du funderar på vilken bolagsform har jag? Är jag har jag aktiebolag, tar jag ut en lön? Har jag då en enskild firma? Jag har ett överskott. Och att du liksom, tänker kring lönen, kring överskottet kring det här eh, taket i allmän pension, ja. att du utgår ifrån det. Var befinner jag mig? Då har du kommit långt och det där, ja. tar den där rapporten upp som du säger. Ja. Men det är den för 23 ans kan ni gå på ja. för att eh, det har ju hänt lite med ja. eh, gränserna. Ja. Gränsen för statlig ja. skatt och maxtaket har flyttats. Ja, men men, precis, eh, jag precis. håller med dig, läs pensionsmedelheten.ses alla ja. rapporter, superbra. Ja. Och sen och sen vill, du ha, vill du ha nörderiet så har vi forumet där vi pratar allt om periodiseringsfonder och jobbar efter att man ah. är 60. Det finns ganska många grejer hur man kan förbereda ett par år innan, men det blir så specifikt för företagare. Samma sak vet jag att vi har mycket diskussioner kring forumet, vi går inte ens in på det, a sträck kr kap kl Alltså de här olika... Tjänstepensionsavtalen. Ja, för det är så svårt. Det känns som att öppnar man den burken så blir man aldrig färdig i det. Men då kommer vi till det jag egentligen tänkte att vi skulle också ta upp. Att jag brukar säga till folk som är lite oroliga är det så här, att det viktigaste liksom som du kan göra där är att ha flexibilitet. Mm. Och Vad jag tänker kring flexibilitet är att man kan liksom vara lite flexibel, både sin utgiftsnivå, hur mycket utgifter kommer jag ha när jag går i pension så att den räcker, men också vara flexibel i när jag går i pension. och Du har också varit inne på det, mm. att eh, det, det slår väldigt mycket om man går ett år eller två år innan eller ett eller två år efter. Och Här hade ni faktiskt ett exempel på, om jag tar, nu blir det mycket siffror men för en person med en på 35 000 så hade ni ett räkneexempel att om den går vid 66 års ålder så får den 27 000 ungefär. Men om den går då vid 64 år, alltså två år tidigare, då blir det alltså minus 14 procent på den här. Mm. Går den ett år tidigare så är det minus 6 men går den ett år senare så är det plus 6 går den två år senare plus 12 går den fyra år senare så är det plus 25% eller 28 i pension. Så att pensionen, jag tror att i tumreglerna så står det så att ett, ett år minus eller plus förändrar mellan 6 och 11 procent. Mm. Jag tror det är så det står, ja. Precis. Ja. Ja. Och, och det är ju sjukt mycket. Och så att det, där är också så att jag såg någon, Vi håller på, vi har en diskussion i forum som inte riktigt har landat än, men där man ibland säger så här, ja, men vet jag har inte kunnat spara eh, liksom, och så har man sjukt, sjukt dåligt samvete för det. Och så säger här, Fast vet du vad? Om du jobbar ett år längre så kan du nästan bortse från att du inte sparade under 20 år, för det där sista året gör så ofantligt stor skillnad. Varför är det så? Ja men det är ränta på ränta. Ja, men jag tänkte att Agneta förlåt. Jag. jag blev så entusiastisk. Nu släpper jag in dig Agneta. Vad är din kommentar? till ja, några... Jag skulle också säga det att du har ju ytterligare ett års insättning eller två år eller vad mm. det är, men det gör ju väldigt mycket på uttagstiden. Helt plötsligt pratar vi om att den här Säcken med pengar ska fördelas på kanske 12 månader, eller 24 månaders kortare utbetalningstid. Så det där är ju en superviktig faktor i slutet av arbetslivet, uttagstidpunkten. När vi då kortar, kortar utbetalningslängden så skjuter det på rejält. Och det här tycker jag verkligen är viktigt att jobba med den här informationen, att man inte tror att det finns en specifik pensionsålder där jag måste gå. Vi har en lagstadgad rätt att i år till exempel jobba till 69 men återigen det är ju heller inget måste eller ska för det kan kännas tufft för många. Men att vi ändå förstår det här att det finns stora valmöjligheter när vi kan gå även om den här lägsta åldern kryper uppåt och att det spelar stor roll. Och sen tittar vi också på skatten när vi tittar netto då är det ju också kopplat till det här att vi skjuter på uttaget när skatten blir lägre på pension. Mm. Ja, det fattar jag med skatten, men jag fattar inte det du sa innan. Mm. Mm. Alltså pengar jag, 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 jag tänkte också på ränta på ränta, att man har ett, ja. ett visst belopp liksom som ja. ligger där och väntar på en. Mm. Ja. Jag är 68, men ja. jag väntar till 70. Ja, men det 70. förräntas, absolut. Mm. Det men, förräntas, men, men så jag förstår inte det du sa. Om, jo, jo, men sam, om jag ska dö... Men vänta nu här, kan inte Agneta få svara? <laughs> okay. ja, det jag försökte i, ja, säga ja, då. Ja, ja. Det var ju just det att eh, om du då väljer att sluta till exempel vid eh, Vi säger 67 då istället för 65, det är många som tycker att 65 är någon typ av pensionsålder, men när vi tittar på medelpensionering idag så är vi fortfarande inte riktigt uppe vid 65. Men då har du ju fått in två års ytterligare inbetalningar i och med att du har fortsatt att arbeta. Så ja. du har fått två ytterligare insättningar i din ja. orange kuvert, ja. eh, två år till. Plus att i skillnad mellan 65 och 67 så är det ju 24 månaders kortare utbetalningstid. Det vill säga, att om jag, om jag ska dö när jag är 80 och jag går på pension när jag är 65 så är det 15 år som pengarna ska räcka. Jobbar jag till 68 så är det bara 12 år de ska räcka. Jag tycker inte det är så stor skillnad. Ja, men det blir... För mig i mitt ja, hus är det så. Jag, jag tycker inte... Nej <laughs> men, <laughs> men det <laughs> låter inte som så stor skillnad. Men om du tar en jag miniräknare, ja. bara på ett enkelt och tar vilket belopp som helst och dela det på antingen då vad det nu kan bli för månader på 15 år eller på 17 år till exempel. Då kommer du att se vad det gör på ett månadsbelopp och det är det som händer. Ibland får jag frågan det här med att gå ner i arbetstid kanske i slutet av arbetslivet för att man tycker att det är tungt och tufft ja. att jobba vidare men man kanske ändå har en ambition att ändå förlänga arbetslivet men att man jobbar i mindre omfattning och det påverkar ju inte den allmänna pensionen så mycket att gå ner lite i arbetstid i slutet. Eh, om man då också väljer att låta bli att ta ut för att då är det ändå det här med att eh, du skjuter på utbetalningstiden, att du fördelar inte din pension på så många år. Så det är en jätteviktig faktor, mm. uttagstidpunkten. Och det, är den man, det är den man glömmer och det är det du kopplar lite till det egna sparandet. Har du inte haft möjlighet att spara men du ändå känner att du kan förlänga ditt arbetsliv så kan du som sagt kompensera enkelt uttryckt, genom att göra det. Helt mm. klart. En annan fråga, när, när vi satt och funderade på detta att jag kan kompensera till viss del genom att jobba längre. Då, då ställde jag mig frågan, vad är viktigast då? Börja jobba tidigt eller jobba längre? Ja, alltså, det är en bra fråga. Alltså så här, ska, ska jag åka på den där jorden runt när jag är 23? Eller ska jag liksom börja jobba för det? För, man för pröver, det kommer, jag så för det kommer göra så För det kommer göra så stor skillnad mm. för att det, det är liksom så här, ränta på räntan ju tidigare man börjar. Och så satt jag och tänka att jag ska räkna på det här. Och sen naturligtvis så finns det en rapport som har kollat på det här. <laughs> tumregelsrapporten. Ja, tumregelsrapporten. Ja. Mm. Och det man konstaterade där, så står det... Liksom, vill du citera, Caroline? Ja, givet att man är frisk och kan arbeta vidare ger ett år senare senarelagt uttag av pensionen och fortsatt heltidsarbete högre pension än att börja arbeta ett år tidigare. Ja. Mm. Så det är också så här skönt, liksom till, en, till, alltså så här, till våra döttrar, så här, ta liksom det här året, ja det är okej okay att inte mm. börja jobba för liksom pensionen, utan du kan alltid liksom kompensera det sen. Ja, precis, och även om vi har pratat här idag att det är bra att ha ett pensionsintresse när man är lite yngre än 60 plus, så ska det ju inte gå till överdrift. Utan jag menar utan Vi måste ju leva här och nu och våga ja. förverkliga våra drömmar och såna här saker. Ja. Och Här skulle jag ju såklart nu då verkligen vilja slå ett slag för eh, Pensionsmyndighetens digitala informationsmöten. Mm. Som vi har bland annat för planerare, men även mitt i livet och så här. Eh, de hittar ni på Pensionsmyndighetens sida. Men eh, där går vi verkligen igenom det här hur man kan jobba med simulatorn och och pratar om skillnader i allmän pension och tjänstepension. Och vi kan gå igenom de här grundskydden så att man känner en viss trygghet av att man ändå klarar sig fast pensionen är låg och så där. Mm. Så där pratar vi just om de här möjligheterna som du har, mm. att allting behöver inte vara 100 procent och det behöver inte vara på samma tid. Nej, Utan att ge råd, men som jag säger, tydlig information, det är mitt motto. Ja, det är ett mycket bra motto. Men du, jag tänker, att jag, jag tänker att detta är ett bra ställe att runda av. Är, är det mm. någonting som du tänker så här, detta borde ni ha frågat om? Eller detta borden ni har tagit upp. Tyckte du så föredömligt pratade om eh, snabbkollen, det där... Eh, ja, men vet, jag, jag, jag vet inte om jag vågar erkänna att jag upptäckte den igår kväll. <laughs> <laughs> så, så att, eh, men jag säger då, den är ganska ny. Ja. Jag drar lite på ganska, ja, ja, men ändå, så du är förlåten. Ja, ja. Nej, men det är en jättebra tjänst som vi har sett uppskattas. Och, eh, Återigen, nu har vi suttit här supertrevligt en mm. lång stund, men eh, bli inte stressad utan det är ändå livsinkomsten och tjänstepensionen och när du väljer att plocka ut, är de tre faktorerna. Mm. Så toppar man det med en prognos och så lite Eh, lagom kunskap om och den där vin, pyramiden. Och och så har man en trevlig kväll. <laughs> och Det får jag säga, det får vara valfritt. <laughs> kan ta något annat ja, det blir klass för min ja, del, ja, tror men, jag. Det är min last i ja, livet. Vilka ja. vi kompisar ni är. <laughs> alltså, jag ni älskar ju också glass. Ja, men vad, ja, ja. Men, ja, men vad bra. Jag tänker så här, vi har en fråga som vi brukar ställa till alla våra gäster. Ja. Så här, vad är det sämsta, Vi brukar ställa frågan, så här, vad är det sämsta rådet inom finans? Men du kan få svara också, så här, vad är det sämsta rådet inom pensionsrådgivning? Ja, det vi ser är ju att eh, rådgivning i premiepensionen behöver ju inte på något sätt eh, bli att det blir en bättre värdeutveckling än mm. att man inte gör någonting alls. Och Där ser jag ju, eller märker ibland när man pratar med någon att någon faktiskt betalar för en sådan tjänst mm. och tror att de här kan göra någonting med premiepensionen utan att jag själv är aktiv. Men det kan man ju inte utan man mm. måste ju antingen med blankett eller då mm. med sitt bank i det. Och Det är ju helt förkastligt givetvis att betala för en tjänst där man inte får någonting för ja. det. Det finns, ju, ja. det finns ju mycket studier, som är, en av mina favoritstudier jag gick igenom 17 000 rad och konstaterade att eh, mer än hälften var sämre ja. än om man bara hade singlat slant. Och, om jag får citera er själva så skriver ni så här, en av fem pensionssparare uppger att de har tagit hjälp av rådgivare vid placering av premiepension, men att betala för återkommande rådgivning för premiepension är sannolikt inte lönsamt för pensionsspararen. Sen skriver du också, du får sannolikt en högre pension genom att ha kvar ditt premiepensionssparande i det statliga förvalsalternativet AP7 Sofa och spara årsavgiften för rådgivningen eller nyhetsbrevet i en global aktiefond på ett investeringssparkonto. Och jag var sådär, halleluja! <laughs> då var jag och rapporten överens ja, också, ja, även ja. du då, ja, varit härligt. Jo, det är ju bra och sen eh, det här också att det finns privata aktörer som föreslår att du ska ta ut din allmänna pension så fort du är gammal nog, men fortsätta arbeta och låta dem placera även inkomstpensionen. Ja. Och det är ju också för de allra flesta inte den bästa affären. Ja. Alltså en sämre affär än att jobba på som du har tänkt och vänta med ditt uttag. Dels för att det kan vara höga avgifter, de här placeringsalternativen, men jag menar du betalar återigen den här högre skatten. Ja. Och det händer nu och då att jag möter dem som inte förstod att det var det de gjorde. De hade så dåliga möten av den här personen som föreslog det, så man har inte förstått att man har börjat plocka ut av en försörjning då som är ja. tänkt när man slutar jobba. Då. Ja. Och Det är riktigt Lite dåligt. dåligt. Ja. Var och en bestämmer precis hur man vill göra med både det ena och det andra, men när man ger sig ut för att komma med någonting och vad det ja. gäller personens pengar, då får man vara säker på att folk faktiskt har förstått. Ja. Och det har jag förstått att de inte alltid gör. Och det tror jag inte beror på att personen som fick rådet hade en dålig fattningsförmåga, utan Nej. det handlar om att man har valt att lägga sina ord på ett sätt så att folk inte riktigt begriper. Ja, precis, mm. precis. Du Agneta, ett fantastiskt stort tack. Eh, Carro är alltså så här, du alltså ni är kompisar. Jag, bara, ja. <laughs> jag uppskattar jo, det. Men jag är också kompis med er, men ni är lite mer, för ni gillar ju så här, rapporterna och glass. <laughs> <laughs> du, ett stort tack för att du tack. ville komma och gästa oss och svara på frågor. Vi hoppas att vi kanske får bjuda tillbaka dig i framtiden och prata Jätte. när det kommer nya rapporter. Jätteroligt, jag blev så glad så. Jag var ju mycket i Stockholm, jag var bara åh, jag får åka till Malmö. Det var lite närmre, lite mysigt och jättefint att vara här. Tack. tack, tack.